Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG. Odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll. Då säger vi varmt välkomna till torsdag och fotbollsmorgon. Och precis som förra torsdagen då, så har jag med mig min nya vän Niklas Niemi. Ja, men hej. Tack så mycket och välkommen. Men tack för att du säger välkommen, sa du ens. Ja, jag sa välkommen. Ja. Men man är lite sådär trög i inledningen här. Får man säga? Ja. Herregud, för att jag vaknade alltså 06.36 på Ringvägen. Och vi är på alltså, raka motsatsen av på stan, så att säga. Vi är på andra sidan. Ja. Och jag kastade mig på en sån här boj. Ja, starkt av dig att du kom in här 1:07. Ja, och därför hinner jag, kan jag inte ens prata. Nej. Ska jag bara andas lite. Förhoppningsvis så kommer du igång med pratandet. Ja, jag ska verkligen göra mitt bästa för det. Ja. Vi är som sagt vänner nu, men på söndag då är vi fiender. Stockholms derby. Det kan man ju säga alltså. Är det sen 2018 det hetaste Bayern AIK-derbyt? Ja, det måste vara det. Jag tänkte på det. När var det publik senast på AIK-Bayern? Det var ju det på Tele 2 i fjol. Ja, eller nu i våras. Men AIK-Hammarby har inte mötts inför publik på Friends på väldigt länge. Jag tror det 2019. Ja. Det var hösten. Det var ens höstderby 19. Nej, det var vårderby. Det var, jag kommer ihåg faktiskt att det var Sebastian Larsson som rann igenom två gånger där. Det var väl typ maj-juni. Just det var total utskåpning från AIK sida. Ja, men jag tror att AIK var rätt bra där. Sen gick ni om och vann under hösten. Ja, men det är på söndag. Vi kommer väl säkert att snacka mer om det imorgon och på Eurotalk Weekend på lördag. Ny bekantskap här. Gammal bekantskap där. Varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Björn Jonsson. Tack, kul att vara här. Jag har ju följt det här hemma på morgonen. Mm. Jag tycker det är perfekt. Alltså, ibland blir man lite trött på de vanliga nyhetsmorgonsändningarna. Jag vet inte ens vad den heter på SVT, fast det är den jag kollar den på. Heter, jag gör också det. Den är, SVT morgon. Det är fruktansvärt dassigt ljus på det. Ja. Det känns liksom så grått bara. Ja. Fast det är inte det. Det heter SVT morgon kanske. Ja, men det är faktiskt det jag kollar på mest vanligtvis. Men nu har det inte blivit så mycket den senaste tiden, jag vet inte varför. Men därför tycker jag att det här var väldigt skönt. Bara att höra lite, inte bara fotboll, men ändå fotbollstema runt det. Ja, men morgon. Exakt. Det, vi har ju lite sidospår annat. Morgonstudion heter det. Morgonstudion, så heter det. Torrt namn. Ja, verkligen. Fotbollsmorgon kanske inte är heller supersexigt, men folk förstår vad vi pratar om i alla fall. Björn, du har ju varit med oss i lite produktioner här sen du stack över då, från Dobb till Viaplay, där du är redaktör. Vi har ju dragit det några gånger. Men jag tänkte nu när vi har med dig här, det blev ju mycket Djurgården i gårdagens program. Mm. Var därför inte jag var med. Det blev en bojkott. Men det var ju både Pelle Kotschak här och så ringde vi upp en glad och lite yr Bosse Andersson. Ja. Men nu vill vi höra lite vad supporten tänker här. Du skrev på Twitter att det skrevs fotbollshistoria. Och det är ju bara att konstatera. Ja, men så är det. Det är ju första gången Djurgården i, vad säger man, vad man drar gränser för modern tid. Men ja, det får väl ändå sägas. Modern tid är ett gruppspel. Och förvisso då... den liksom, det sämsta gruppspelet av de tre som finns. Och ett gruppspel som inte har funnits sedan förra året. Nej, precis. Men det visade sig förra säsongen att det här var ju någonting, det var ju mycket större och det togs på allvar mer än vad folk kanske trodde från början. Och det, men, så att det, är ju det var ju en historisk dag för Djurgården och det bringer in mycket pengar, men framförallt sportsligt. Det här är något som jag har drömt, även om turneringen inte har funnits så länge, så är det något som jag har drömt om sen man sprang runt på stadion och tänkte så här, någon gång vill jag se Djurgården i ett Europagruppspel. Såklart största drömmen Champions League. Men lite som, jag vet inte om det var du som sa det, Jesper, vi har pratat om det förut. Nu är det klart att Champions League är ju, det är supermäktigt, men att det är ju liksom grejen att gå dit. Ja, sen får man ju spö med 8-0. Ja. Jag vet inte hur kul, alltså, nu får jag säkert många Malmö-supportrar mot mig, men att ta sig Champions League, det är absolut, det är sjukt stort. Men det är inte jättekul att få 5-0 i baken mot City och PSG varje omgång. Här har man åtminstone en chans och ganska roliga lag att få möta. Det finns en del mindre roliga lag som man knappt visste fanns också, men det finns ändå
liksom dels en sportslig chans och att få möta rätt feta lag. Jag satt igår på Twitter och såg liksom potentiella gruppen på Djurgården. Ja. Satt bara och hoppade på några riktiga skitlag. HJK, Molde och Monia. Men det finns ju verkligen lag där som Djurgården definitivt kommer vara favoriter mot när de kommer till Tele 2 och säkerligen även på bortaplan. Men det är som du är inne på, det är ju en annan typ av upplevelse. Att kliva in Champions League är ju mer att men nu kommer Messi, Neymar här till vår arena och så kan man skapa en stämning första fem minuterna och kanske hålla tätt. Men sen tar det slut. Nu har ni ju faktiskt en sportslig möjlighet där. Och det som är imponerande med Djurgårdens kvalresa är ju man har ju haft en väldigt bra lottning, ska sägas, precis som AIK. Men jag tycker ändå att Djurgården har ju klivit in och liksom med bröstet ut och det som Malmö alltid pratat om och vågat vara i den här typen av matcher. Och det har ju då gett resultat. Ja, så har det verkligen varit. För att jag är van att se Djurgården i de här Europakvalen. Ja. Det förlorar med 3-0 och så står man där. Så, men var det inte det här vi pratar om varje år? Att det är så viktigt att gå ut i Europa. Så känns det som att helt plötsligt är den där matchen står på kalendern. Ja just det, den är nästa vecka. Och lägger allt fokus på att Varberg inte flyttar sin match så att säga. Ja. Man är sur på att spela. Ja, och så går man ut i den här matchen och så möter man något kroatiskt gäng man typ aldrig hört talas om förut. Och så förlorar man med 3-0. Jag hade verkligen den känslan inför första mötet. Ja, men vi förlorar väl med 3-0 bort det här. Och så känner man, ja det var ju det. Europa, ja, fokus allsvenskan. Ja, men så gick de ju ut och spelade ut dem och spelade sitt spel som de spelade i allsvenskan. Och vågade verkligen. Plus att de ibland tillåt sig själva att spela lite cyniskt som Djurgården ganska sällan har gjort. Lite det som AIK kan göra ibland, speciellt i derbyn. Lite som Malmö gör i Europa, det här lite fula spelet. Och att bollen tar lite extra lång tid med inkast och insparkar. Kombinerat med sitt egna spel. Och det har de gjort hela vägen. De har vunnit varje match förutom nu senast. Men sen var det ju galet nervöst. Ja, vi tar den här enskilda matchen då, just mot Apoel. Ja, det där är ju när idrotten verkligen sätts på prov i det mentala här. Ni åker ner med en 3-0-ledning. Alla säger att det är klart. Man börjar redan kolla på lottning och resor och annat från supporterled. Och det är klart att någon sån form av tanke även sätter sig hos spelarna. Och det är ju varmt. Det är vad det verkar väldigt bra atmosfär nere på Cypern. Och så får ni, Bosse säger ju det efteråt, att håll tätt första kvarten. Ja. Och så kommer 1-0 tämligen omedelbart. Ja, men det är ju så viktigt. För sen tröttnar ju motståndarna. Liksom, håller man bara 0-0. Ja. Men det är ju en riktig skräckstart på den här matchen. Vad kände du? Djurgården har ju en ung målvakt i Jakob Widell Zetterström som har varit grym. Med unga målvakter så kommer det lite misstag ibland. Jag vet att han har gjort några misstag mot AIK till exempel. Och så här, men överlag så har han ju varit jättebra. Och här kommer ju de här sammanhangen där rutin spelar roll. Men här någonstans så kan man tänka sig att ett misstag från en målvakt på en match, det kan väl hända. Här kommer ju tre på typ en kvart. Och jag känner så här, dels så tänker man att nu, det här är ju kört. För att det stannar ju inte här, de gör ju minst ett mål till. Och så tänker man för Jakobs del mentalt. Lite krigare också. Ja. Men också mentalt i matchen. Som ja, och jag tänker så här, för målvaktens del att pallar han det här? Ja. Sen har vi sett i efterhand att Djurgårdens målvaktstränare berättade att Vasiotin då, som har blivit andremålvakt nu i paus, verkligen satt med Jakob och pushade honom och liksom försökte höja hans mentala styrka och det gick ju vägen. Men det där var ju blytungt. Jag kan bara tänka mig hur tungt det var för Jakob, som är ju en fantastisk målvakt. Men det här var ju någonstans osannolikt att göra tre. För dels är det ju det misstaget som leder till hörnan, som det sen blir mål på, för att han liksom tappar bollen. Och sen den här frisparken. Det är ju liksom, jag tror jag aldrig varit med om det, att det har blivit så många misstag på så kort tid. Jag kollar på den här passningen till Asoro, och den är ju väldigt fin, väldigt bra. Den är grym. Ja, alltså, perfekt. Nästan som att man tänkte såhär, slå inte bort bollen så snabbt. För att det är inte många minuter kvar. Lite så tänkte jag, håll i bollen. Men han ser Asoro, den där slår ju inte ens en
En bra mittback. Nej, som är bra. Det vi alla har vi varit med om det. Ni hade ju Linné där borta mot Braga, va? Mm. Absolut. Tack för den påminnelsen. Mm. Även mot Maribor. I Champions League-vändan så schabblade han in en boll. I mindre sammanhang då, men det var ju Dovin i kuppen mot Norrköping när vi ligger under 3-0. Han släpper in alltså, märkliga mål. Mm. Unga målvakter. Ja, men precis. Och så för Jakob då, som är ju sån stor djurgårdare också, sen barnsben. Jag kan tänka, man såg i blicken på honom efter andra misstaget att shit, vad är det som håller på att hända här? För han har gjort en så fin säsong och så kommer de där tavlorna. Och jag skrev ju, han är en dobbvän, Jakob Widell Zetterström, så jag skrev till honom efter matchen och gratulerade och skönt, vilken revansch för dig ändå. Jag gjorde också det. Ja. Jag mötte honom precis. Ja, just det. Och sen skrev jag också det efter. Tänkte, fan, det är ändå imponerande. Så jag skriver verkligen. Ja, men jag kände att det var på sin plats ändå. Och då skickade han. Jag var inne på antagning.se i paus. Han har ju en utbildning i grunden. Han har ju gått han är välutbildad. Han är extremt välutbildad. Så han kunde någonstans se mig lite på, med lite distans där och skratta lite åt dig efterhand såklart när det löser sig så bra. Men jag undrade så här, kommer de byta ut honom? Och det känns inte som en Kim och Tolle grej att göra så drastiska byten ändå. Men jag undrar så här, klarar han det här verkligen? Mm. För att det är ju blytungt. Det är ju verkligen så här, ja men någonstans kan jag tänka mig att han tänkte att ja, men det är jag som har sabbat här. Men han reser sig ju och hela laget reser sig tillsammans med honom. Ja, för det måste jag också säga att jag tycker om att så här rent spelmässigt så är Djurgården väldigt mycket bättre sen i matchen. Det blev ju inte det här riktiga trycket. Jag tycker att så här, när Djurgården gör 2-1 så var det ju rättvist. Sen blev det väl liksom det psykologiska igen då att Djurgården faller tillbaka lite. Men de började ju faktiskt spela fotboll sen igen. Och det var nog också stor anledning till att det gick vägen. Jag stod på, jag köpte nya löparskor, jag stod på löpband och testade dem. Och sket i matchen för att så här, de ledde med 3-0 liksom. Och sen så efter halva så gick jag in på telefonen, så var det en paus och så gick telefonen och sa 2-0 helvete på med Aftonbladet och kom där och sprang liksom hela tiden och bara så här, det kommer gå till helvete. Skönt ändå. Ja, men det var ju nästan. Men som du säger, från när jag såg andra halvlek där så kändes det inte riktigt som att det skulle gå till helvete. Det här löser Djurgården, tänkte jag hela vägen nästan. Ja, nej men verkligen, de ryckte upp sig och nu är man då som sagt i gruppspel. Lottas imorgon, 14.30 som jag förstått det. Ja, går att se på Viaplay. Just det, precis. Ja, exakt. Ni ska ju sända de där matcherna också, det är ju fantastiskt kul för er. Jag frågar, gör ni studio kring den grejen? Nej. Runt lottningen? Ja. Nej, bra fråga. Det tror jag inte, utan det brukar ju vara... Henke Strömblad brukar ju sköta de där lottningarna. Han gjorde ju det när det var Champions League. Och jag minns att han gjorde det förra säsongen. Men Rosimor gjorde inte roligt om någon. Ja, men Lund och Gusten har ju kört. Precis när de fick göra om hela lottningen. Det var inte, deras fel, men det var ju lite komiskt faktiskt att den fick sändas på nytt sen under eftermiddagen var det. Och Champions League-lottningen är ju på Simor ikväll. Klockan 18 är det väl som det ska lottas. Så det ska vi prata om alldeles strax. Vi har ett späckat schema här idag. Mm. Niklas och Björn på plats. Sen kommer vi även att ringa upp Axel Lindahl som är back i Kalmar FF. Han ska berätta om Bode Glimt. Han var ju där ett halvår. Blev ju avslöjad via Tinder att han var klar för, eller att han var på plats i alla fall. Ja, det kommer jag ihåg. Lite kul avslöjande. Men han blev ganska kort för det där. Men det är kul att höra lite kring Bode Glimt och deras framgångar, vad han tror att det beror på. Sen ska vi ringa upp Amanda Nildén som är uttagen till i VM-kvaltruppen som ska möta Finland. Den är oviktig för Sveriges del, man är ju redan i VM. Men vi vill höra lite om sommarens EM och lite tankar framåt här från Amanda som till vardags då spelar i Juventus. Men innan vi ringer upp dem så tänkte jag att vi ska prata om lite snackisar från gårdagen. Och den stora bomben, det är ju givetvis att vår guldklimp i det svenska landslaget, Alexander Isak, sägs vara klar för Newcastle United. Och det slog väl ner lite som en bomb när den här nyheten briserade under eftermiddagen. Och det är inte officiellt ännu, men de här trovärdiga journalisterna... Ja, både i The Athletic och Fabrizio. Precis, och någon spansk journalist som också ska ha väldigt bra koll. Det är en Ornstein borta på... Exakt, Arsenal-gubben där som även uppenbarligen då kan avslöja andra typer av koll. Det är en rättighetsbånge borta på Ringvägen. Vad sa du? Rättighetsbånge borta på Ringvägen. Exakt. Det var sjukt, för vi satt precis i möte inför helgen. Ja. Så här, vad ska vi prata om, bra. Och sen precis när vi går ut från det mötet så tar man ju upp telefonen som man gör och bara tittar och så ser man så här, ja men Isak typ klar för Newcastle. Ja. Vad i helvete? Ja.
Och det som var lite kul med det var ju att fotbollskanalen, ingen skugga ska falla över dem, för de gick ju bara på andras uppgifter. Men de skrev ju en artikel på morgonen att faran är över. Isak stannar i Sociedad. Ja. Den kom ut på Twitter och fotbollskanalen på under morgondagen eller under morgonen där, och sen då under eftermiddagen från ingenstans. Nej, och det gick så fort jag i alla fall inte knappt hört något. Jag tror att det skrevs någonstans i somras att Newcastle hade honom på någon radar. Yeah. Sådär. Efter att man släppte honom så var det väl liksom... Ja, alltid var, precis. Sen Jesus blev klar och så var det så här, men Newcastle skulle kunna bli. Men man har ju hört Isak kopplas till typ varenda klubb. Ja. Så jag stänger nästan lite av nu. Mm. Bara för att det är så. Men här var det så här, han är typ klar. Ja. Från nästan från ingenstans. Så det var verkligen bomb. Och 700 miljoner kronor snackas de om. Helt absurt, men nu är vi ju... Och jag tänkte så här, 700 miljoner kronor för Isak. Om man kollar på hur det har gått för honom senaste tiden, så har det ju inte gått så jättebra. Å andra sidan, jag vet, vi pratade om det i vår chat. Gibbs White går ju för en halv miljard. Och den här Anthony Gordon som Chelsea jagar, Everton, som har gjort ett bra halvår. Ja. Han ska de också betala 700 miljoner kronor för. Ja. Så att det är ju... Premier League är ju där att... Det är ju sinnessjuka summor. Det är ju inget nytt. Men nu har det accelererat ytterligare, tycker jag. Men alltså, det är intressant hur man köper potential liksom, i att han inte är så ung längre ändå. Alltså han är ung. Alltså han är 22, 23. Mm. Han fyllde 99, så han fyller 23 år. Ja, och han har... Jag kollade upp hans stats. Alltså, då jag tror det var typ 40 mål på 125 matcher. Någonting. Aha. För Sociedad i alla kupper. Alltså det är inte så här. Nej. Det är inte 700 miljoner i mina öron. Nej, men jag håller med. Och framförallt, fjolårets säsong var ju svag. 6 mål tror han gjorde totalt. Men det var ju säsongen innan han var som hetast. Mm. Så det är ju lite, jag ska inte säga att det är märkligt att det sker nu. För att han har ju uppenbarligen varit på radarn och så. Men att det kommer så här sent och att Newcastle ändå lägger den här typen av summa på honom. Det är ändå lite överraskande. Men sen min take på det hela då. Jag är ju såklart förtjust i den här spelaren. Men jag tror man köper ju mycket potential i honom ändå. Och vi har ju sett just nior anfallare utvecklas ganska sent i karriären. Och jag tycker man ser, ja, men exempelvis då, fotbolls-EM, där han lämnar med 0 gjorda mål. Ja. Men alla var ju ganska överens om att han nästan var Sverige. Ja, Forsberg var ju bäst. Men därefter Sveriges bästa spelare. Han visade nu upp för fotbollsvärlden där, vilken potential han besitter. Och kan han aura liksom. Ja, exakt. Han har en stjärnaura. Och kan han få en tränare som kan utveckla honom? Och dessutom, jag har ju sett en del Real Sociedad. Jag ser ju inte La Liga. Jag ser inte varje match där, men när Isak spelar så tycker jag att det är kul att slå på. Och sättet som de har spelat, nu har de ändrat lite på det i år, men tidigare år så är det väldigt mycket possession, ganska mycket handbollsspel. Man spelar runt i ett U hela tiden och sätter inte anfallaren i så mycket spel. Och då blir han ju i matcher där han inte sätts i lägen, då blir han tämligen osynlig. Han får dåliga betyg. Bättre spelare så att säga för dem där och då. Ja. I det sättet att spela liksom. Exakt. Så jag tror att nu får vi se, med Newcastle, de har ju ändå de har Wilson där, Callum Wilson, som är en liksom erfaren Premier League-anfallare och som har gjort det väldigt bra, men mycket skador. Och sen tog de in i januari då, Chris Wood, där de la typ 300-400 miljoner kronor. Och det känns som att den värvningen är redan... Han tränar nog med B-laget snart. Precis, det är två USP-fria värvningar så att säga. Ja. Alltså det är såklart det här. Ja. Alltså jag förstår ju Newcastle att de måste liksom nu köpa liksom lite liksom aura och lite så här kaxighet. Okej, när vi går för Alexander Isak, vi tar 70 miljoner för honom. Mm. Och bara nu får ni lugna er, nu kommer vi liksom. Mm. Ja, nej, men dels så ska det bli spännande bara grejen att se honom i Premier League, men också under Eddie Howe, som är ju en bra tränare, väldigt spännande tränare. Så får man se då, Callum Wilson är ju lite, det är ju en Eddie Howe-spelare, han hade ju honom i Bournemouth och hockade på här till Newcastle. Som du säger, Chris Wood var ju lite så här när de här saudiska ägarna tog över, var det lite, vi måste agera, det är ju lite panik. In med bollen i boxen så får han lösa det. In med den här stora betongspelaren som man kan skicka upp bollen på. Och det kändes faktiskt då som så här, men det är väl en rimlig värvning. För att nu behöver de bara kunna liksom skicka upp bollarna. Jo, det är som att Malmö skulle köpa liksom Per Frick. Ja, men lite så. Ja, men det är bra. Lite så liksom. Ja, men verkligen. Det händer ju ingenting. Men sen får vi se. Newcastle spelar ju lite 4-3-3. Vi får se om de ändrar någonting eller om de kommer fortsätta spela på det sättet. Men just att det är... Newcastle har liksom satt ganska många bitar på plats. Så att det är ju inte det här kaos Newcastle längre. Nej, verkligen inte. Och
har en bra tränare som jag tror att Isak kommer utvecklas ännu mer under. Jag tror att ledningen också fick ett kvitto på insatsen här mot Manchester City. Att shit, vi är ju bra redan i år. Mm. De har ju ändå... när Abramovich klev in i Chelsea, då var det ju 10 nya spelare på plats direkt. Och det var liksom översta hyllan. Så har ju inte Newcastle jobbat. Kanske för att det är svårt också. Visst, det går att locka med pengar. Men jag tror att många spelare fortfarande, vilket är glädjande, ändå vill tävla på högsta nivå. Vi pratar Champions League. Men med den insatsen här, färskt i minne mot Manchester City, så känner nog ledningen att okej, kan vi ge Eddie Howe ytterligare en eller två pusselbitar här, så kanske kan vi utmana om Europaplatser. Mm, ja visst, det påminner lite om Citys liksom första under thailändska ägare, hur precis. De liksom värvade och etablerade sig liksom som ett stopp 6-7 lag i alla fall där under Svennis, va? Exakt. Med Elan och Ja, det var ju allt vad de hette. En spretig satsning, de tog ju nästa nivå. Ja. Och sen när Katargubbarna klev in så blev det riktigt bra. Det här kommer att gå fortare, tror jag. Alltså, ja, det nog... absolut. Det känns bra. Som att de är ju på rätt väg här. Ja, det är så jävla kul i alla fall med den här. Man undrar ju Isak mycket. Mm. Alltså, han verkar så sympatisk, lugn och bara så här. Det känns så, liksom, man blir stolt, liksom, tycker jag, som svensk att ha den typen av stjärnglans ute i fotbolls-Europa. Alltså, det känns som att han har en respekt med sig. Av alla. Mm. Att det liksom inte är någon... Ingen dagsfjäril. Eller vad heter det? Dagslända. Nej, men precis. Och när vi pratar om de här stora summorna. Jag kan tänka mig att många Newcastle-supportrar kanske ska klia sig lite i huvudet och tänka, men okej, är det här det vi ska värva? Men vi svenskar som har sett Isak har ju sett hans potential ända sedan han fick sitt genombrott i AIK. Har ju sett vad han kunnat göra i holländska ligan och även i spanska ligan, förutom i allsvenskan. Så att nu har det gått lite trögt senaste säsongen, men det finns ju många anledningar till det. Vi vet ju hans kapacitet. Och jag tror att det är mycket som talar för att det här kan bli succé. Ja, och sen är det ju som så att man alltså det är ju inte... För inte som klubbar som Real Madrid, Barcelona, Arsenal. Och det var ju trovärdiga rykten att de har varit där och varit intresserade. Det är ju bra nior, växer ju inte på träd heller. Och det gäller ju att utveckla dem. När Zlatan slog igenom, det var ju ungefär... Alltså Zlatan var ju lite senare i sin utveckling än Isak. Det var ju... Gick ju till Ajax som 20 år, så hade han lite tufft i början. Mm. Och sen gjorde han ett väldigt fint sista år med EM 04. Han var ju Juventus liksom. Ja, precis. Och då jobbade ju Capello med honom att så här, dina tricks och finter där, det är ju bra och charmigt, men du behöver börja mål. Du behöver liksom börja dunka in den här. Så kan han komma till en tränare som jobbar med den biten, och då behöver han ju sätta sig i spel också, återigen i sättet de spelar. Och där har ju Callum Wilson varit väldigt framgångsrik redan då i Newcastle, så det här har ju potential att bli bra. Och lägger man så där mycket pengar, han är ju fjärde dyraste värvningen den här sommaren. Det är ju mycket, alltså det är i hela Europa, det är ändå jäkligt speciellt. Det är Tchouameni i Real Madrid, Nunez då till... Liverpool och Casemiro till United. Ja. Var Haaland billigare än så? Ja, men det handlar väl om klausuler, va? Ja. Alltså han hade egentligen, Haaland är en större värvning, en dyrare värvning i grunden, skulle varit det. Han kanske är med där. Ja, han är som där har vi honom, 60. Ja. Ja, men du ser. Ja, det är klart att det är inget snack så att om. Det, liksom, det blir lite fel, såklart. Han kostade ju City mer än så, men det är ju för att man betalar vad man betalar till honom och till Sainon. Han hade Isak kvar på kontraktet, han skrev ju nytt med Sociedad. Han hade några år kvar. Det här blir ju Real Sociedads dyraste försäljning, och då har man ju Griezmann har man ju sålt tidigare och sådär. Så de gav inte så mycket från, de gav 150 varför Isak typ, precis. Minns jag. Så det är en bra... Och Newcastles dyraste värvning någonsin. Så det säger ju också någonting. Sen får man ju se om man ska liksom ett frågetecken förutom så att det spelmässiga, det är jag inte superinsatt och kan liksom berätta detaljvis hur han kommer anpassa sig till Eddie Howes sätt att spela. Men i och med att Premier League är ju en extremt fysisk liga, hur Isak som inte är den största, hade ju liksom inte en Haaland-typ på det sättet. Nej. Hur han kommer klara av det. För att det är ju det många pratar om när de kommer till Premier League. Att det är ju blandat med, nu har ju liksom Premier League egentligen allting. Alla spelare där, de har liksom tekniken och de har fysiken. Mm. Så att det är
Mittbacken är inte Wes Morgan bara längre liksom. Nej. Det är ju vad heter han i United som är 75 liksom. Martinez. Ja, exakt. Mm-hmm. Som liksom vargar, arga vargar. Där ska han vinna nickduell i alla fall. Ja, men precis, ja. Det finns ju, och han är ju liksom, han är så atletisk, han är så liksom, han har också biffat på sig lite tycker jag. Mm. Ja, nej, men det, han är ju större. Det, men och han är ju liksom lite så här hal som en Henri. Han kommer säkert utgå från kanske, han är väl nio, rakt in som nio där, ja, precis. I Newcastle? Ja, men jag tror även att man känner att så här, han kan ju inte, han ska ju inte vara en kantspelare, men det går nog att få in honom i en 4-3-3 lite mer åt en kant. Sen har de ju Maximin på andra kanten som är ju fenomenalt bra i stunder. Så att det där tremananfallet kan ju bli ganska lurigt, och jag tror att Eddie Howe som skicklig tränare, han lyckas nog kunna lösa det där på ett bra sätt. Är de klara med det här, tror vi? Alltså har Newcastle mer? Alltså det har ju pratats då om James Maddison från Leicester också, som också hade varit en riktigt bra rekrytering. Få in en kreativ kraft, spets på det där centrala mittfältet. Men Leicester åker ju ur om de säljer alla. Ja, absolut. De har ju inte ett lag kvar. Nej. Alltså, Fofana som ju, han tränar väl inte ens med A-laget längre. Och sen har du Tielemans som det alltid är några som rycker i, och Maddison. Ja. Alltså, Tielemans vill väl bort också, verkligen. Ja, alla vill väl bort från den där laget, alla de där stjärnorna. Alltså då är det ju en 35-36 år i Vardy kvar. Ja. Och där är United, och där är United rycker. Ja, såklart. Ja. Men han förlängde faktiskt också, eller hur? Vem då? Vardy med Leicester. Det har han säkert gjort. Jag tror faktiskt. Aha, okay. Jag tror nog Vardy kommer att stanna kvar. Men absolut, det kan ju vara Maddison snackas det om till Newcastle. Ja. Jag bara känner för Leicester att de måste sätta stopp nu. De kan inte sälja allt. Får man som svensk då bli glad över att en spelare går till Newcastle, eller tar Saudi-projektet ner all glädje? Nej, alltså jag tycker Premier League är en jävla grej, det är för mig. Ja. Alltså den där jävla liksom kolossen till liksom oljepengar. Mm. Alltså jag tycker allting i Premier League för mig är lite samma sak, inte allting givetvis, men City, alltså det är ingenting, jag gör ingen skillnad för de två. Nej. Jag kan inte göra det, och om jag köper in mig på produkten och har gjort det, så köper jag också de spelreglerna. Ja. Då får jag acceptera att det är det, och jag kan liksom inte ha moraliska dubier kring just Newcastle när liksom City finns. Nej. När Real eller när liksom PSG finns, alltså det är liksom allting är ju det. Ja. Nej, men jag känner mig samma sak. Alla vi har ju ett varsitt lag i vår gärdsgårdsserie här hemma. Där är en 51% regel och det går någorlunda korrekt till. Men jag har ju köpt in mig på den moderna fotbollen, och jag ser inte de här graderna i helvetet. Eller det finns ju grader i helvetet givetvis. Men har man köpt in sig på det där, så får man ju faktiskt vara med och leka i det här och acceptera det. Och jag tycker att man ska kunna glädjas åt en övergång trots att vi vet bakgrunden och att Saudi är en vidrig regim. Mm. Ja, men visst. Alltså det var ju Premier League och FA hade ju det här köpet under luppen länge. Det var en ägarprövning. Och det var ganska länge en diskussion och någon slags utredning om att ska vi acceptera de här in i Premier League? Och redan där var det ju många utifrån som sa, men det kan de aldrig göra. Men sen finns det, tror jag, det är väldigt mycket politik bakom här, att okej, men om ni inte, i och med att det här är ju en ägare som styr ett helt land, som har extremt mycket pengar och som är inblandade i andra länder och även här då England i andra frågor. Okej, men säger ni nej till det här, vad får det för följder för allt annat vi gör? Jag är helt övertygad om att det har varit en del i bilden. Och alltså det är ju en svår fråga du ställer, Jesper. Det är ju väldigt komplext. Det är ju klart att det här är... Och vi är ju alla hycklare, det är ju så. Ja, och jag menar, det blir också... Det är klart, man ska inte negligera det bara för att säga... Men det är ju så här att det är ju svårt vart man drar gränsen. Verkligen. Alltså det finns ju privata ägare som har mycket lik i garderoben. Mm. Och sen finns det så här, blir väldigt konkret med regimer. Ja. Och det finns UEFA och FIFA med allt vad de har gjort också.
Det är omöjligt att försvara sig när man får, alltså, om man argumenterar för att man köper in sig på det, till exempel. Ja. Och sen så kan man få liksom anekdotisk bevisföring i så här, liksom, ja, men igår, alltså, hemska grejer liksom, som så, igår var det en kvinna i Saudiarabien som, jag tror hon är journalist, fick 34 års fängelse för att hon hade twittrat regimkritiskt. Ja. Ja. Alltså det är ju fruktansvärt. Alltså det är klart att det är liksom så här, jag får liksom gåshud, alltså, det är så vidrigt att tänka på. Ja. Men liksom, det är ju som jag säger, en större apparat. FA kan ju inte stå utanför hela liksom den globala världen. Så om England gör business, så att säga, med Saudiarabien på andra plan, då kan ju liksom inte fotbollen vara exkluderad från liksom... Nej, det är ju bara att gå in på regeringens hemsida för att läsa om Saudiarabien, som är en viktig handelspartner för Sverige. Och då liksom så här, om de skriver det, då kan ju liksom en 22-årig pojke som har drömt om att spela i världens bästa fotbollsliga, då ska ju inte han stå längst fram. Och att man kan inte begära i alla fall att han ska stå längst fram och kliva av ett sånt här projekt. Nej, verkligen inte. Det är inte, och många drog paralleller med liksom den här med Henrik Stenson, den här Livtor-grejen liksom. Det är inte samma sak. Nej. Det är absolut inte samma sak. Nej. Så jag tycker att han får Karim som slack, ska vi göra, tycker jag. Verkligen. Verkligen. Mm. Ja, diskussionerna pågår ju på sociala medier löpande, så det är bara att hänga på där och berätta vad man tycker och tänker. Inte minst har du varit med där. Nej, exakt, men det får vi ta i ett annat forum. Alltså, ja, man vill gett in där, man kan inte vinna. Nej, det går ju inte att vinna. Ingen sida kan men vinna. Det är jättekomplext. Ja. Men som du säger, någonstans så... jag vet inte... Det är klart att det är Saudiarabien som regim och att de inte respekterar mänskliga rättigheter. Bara den delen och alla rapporter. Och jag menar, det finns ju konkreta mord. Ja. Det finns väldigt, väldigt starka uppgifter på att det kommer direkt från de som styr landet. Och det är ju fruktansvärt. Mm. Så det är klart att det är inte lätt att liksom tampas med, okej, nu ska de in i en klubb här, och det arrangeras fotbollsmästerskap som styrs av länder som skiter i mänskliga rättigheter och där arbetare dör som flugor. Mm. Och ändå någonstans så följer vi bara med. Mm. Och det säger ju någonting. Men och någonstans är ju alla en del av det här som följer fotbollen och bara hakar på den moderna fotbollen. Nu är vi någonstans väl nära spetsen här. Ja, jag vet inte om vi kommer till någon slags tipping point. Nej, och det tycker man väl kanske att de som står längst fram där, alltså, man sträcker upp en hand och säger hej, jag granskar. Man skriver någon tweet på Twitter och känner att kolla, jag tar avstånd. Då har jag ryggen fri och kan tycka vad jag vill om den moderna fotbollen. Ja, men där tycker jag att man liksom hamnar, där tar man sig själv på ett ganska stort allvar. När man liksom använder den retoriken för att liksom så här, jag gör det här, men det är inte det handlar om. Det är större än så, vad du gör. Och det är därför, på riktigt så är det därför jag liksom glad också att jag bara har ett allsvenskt lag. För och därför allsvenskan tilltalar mig så fruktansvärt mycket. Det är att det är rent spel. Alltså det är liksom vanliga människor med rimliga löner, inga ägare. Nej. Det är liksom för supporterna, av supporterna. Jag tycker det liksom är... Det borde allsvenskan sälja mer som en USP. Men och sen tycker jag att det blir någonstans lite märkligt att det är alltid det vanliga folket som ska ta ställning och göra någonting. Det är samma sak om ni ska vara lite seriösa när vi pratar typ klimatfrågan. Då är det liksom, det är du och jag som ska göra någonting. Det är inte de som sitter där uppe och bestämmer som drar in alla pengar. Det är inte de man riktar fokus mot. Utan det är liksom Newcastle-supportrar. Ni kan inte acceptera det här. Men de kan ju inte göra någonting. Alltså Premier League, supporterna tappade ju lite makten när liksom alla ägare kom in. Ja, ja. Det var ju någonstans där det skulle ha gjort någonting då och stoppat det. Att nej, men vi vill äga vår klubb själva. Och liksom, där kanske supporterna för alla de här klubbarna skulle ha gjort lite extra mycket. Men nu är det ju för sent. Och det är alltid landat på att så här, den vanliga svensken, den vanliga britten ska göra någonting. Istället för de som verkligen bestämmer. Och där är absolut, journalister kan ju trycka på och ställa frågor och granska. Men de här vanliga människorna kan inte göra så mycket. Mm. Utan det är ju de som sitter där uppe med de feta plånböckerna. Det är ju de som kan göra någonting. Samma, supporterna, liksom, det är för dem man får vara glad för. Och tänka att om man skiter allt där. Så får man tänka så här. Ja, men Newcastle, en anrik klubb med anrika supportrar. Som äntligen får uppleva någonting. Där de kan göra miljoner, göra värvningar för 70 miljoner euro. Alltså det får man ju då
vända och se på att fan, det här är, den här klubben betyder lika mycket för dem nu som de gjorde innan. Absolut. Så jag menar, det är ju, man får välja glädjen i den här liksom moderna pissfotbollen, ja, på något vis, kan jag, ja, tycka. Så är det. Och de är ju med och liksom i den här leken som tidigare. Ska de stå utan pengar då, ja, och då blir det svårt att överleva. Så att, ja, det är en knepig diskussion. Och jag tycker att också så här, när jag då kliver ut och twittrar då, wow, kring själva övergången. Man kan ju inte varje gång man uttalar sig om Saudiarabien ha med den här disclaimen hela tiden. Nej. Att man ska förklara vad man tycker, nej, om den här vidare regimen. Nej. Utan man måste ju också kunna få prata om det som händer. Och det här är liksom, det är min spelare från min klubb, mm, som jag har följt hela karriären. Och som nu går till världens bästa fotbollsliga. Det måste jag kunna få tycka är häftigt. Eftersom jag är en del av den här moderna fotbollen. Men blodspengar då? Det kommer ju till AIK här nu då. Fina allsvenskan. Och det var ju några AIK som skrev att AIK borde inte ta emot pengarna. Men då ska vi inte vara med i UEFA heller. Då ska vi inte kvala. För det finns ju smutsiga pengar därifrån också. Men välkommen tillskott då för AIK. Vad det verkar. 1,75% har ju de på alla övergångar. Var det 13 miljoner typ? Ja, men 13 miljoner. Sen är det ju som så att... Det är en ny Gudetti. Ja, fast pengarna går ju till FF. Så att, ja, okay. Det är ju akademi. Och det tycker, ja, jag är fint. Det tycker jag är bra. Då är det ju jättebra. Ja, ja, men så att, och det är nog bra för AIK som har ju en bra akademi och att de kan bygga vidare och förhoppningsvis få fram nya. Alltså, jag tror att pengarna Isaks på ett bra sätt. På, ja, exakt. Saudiarabien stöder akademierna i Allsvenskan. Kanske kommer en staty där ute. Ja, exakt. Kommer springa ut på Karlberg med samma mask. Ja. Jag tror inte det borta i Newcastle. Klar. Jo, det gjorde de. Runt, ja, absolut. Den stod med alla möjliga konstiga... Sen gick väl klubben ut och sa, snälla, gör inte sådär. För det är väl typ någon... Går väl under någon typ av så här kulturell appropriering. Ja, alltså, de var liksom såhär, sluta klä ut er till liksom så här, någon slags stereotypiska araber. Ja. Typ. Ja, nej, och sen det som är lite så här, jag kan bara tänka då, alltid när man tänker på Newcastle så tänker man ju på Noah Bachner som ju har ju stått för väldigt bra texter och granskningar kring det här ämnet, men han är ju Newcastle-supporter i grunden och det måste vara väldigt jobbigt det här för honom, för det är ju, i grunden är ju kärleken till den här klubben som nu också presterar väldigt bra och gör ju på ett sätt, visst 700 miljoner kronor är ju väldigt mycket pengar, men man har ju byggt upp det här laget med hans favorittränare också, för han har ju alltid slagit ett slag för Eddie Howe, så att han har ju kommit in och format ett väldigt bra lag med, ska inte säga att det är som man har hatat i 10 år, ja men exakt, och ägaren som man har hatat i alla år, och så kommer in en ännu vidare ägare, men de har ju gjort det med små medel. Det är ju inte så att de har tagit in 10 miljard värvningar här, utan det är ju nästan så att den här satsningen hade kunnat ske med en bättre ägare. Så att det är mycket känslor såklart för Noah i det här fallet. Men jag tycker också det är det som är så jobbigt med de här ägarna när vi pratar sportwashing. Ja. Är att de tar in sympatiska spelare. Ja, de gör satsningen. Eddie Howe är sympatisk. Alexander Isak. Det är schyssta killar. Chris Wood. Det är så super. Ja. Exakt. Ja. Vi börjar med en dasslirare. Saint-Maximin som delar ut presenter till barn. Delar ut någon Rolex till supporter. Och honom ska man ta rygg på om man ser på stan. Det kan trilla in vad som helst. Rolex-klocka skickade han. Ja. Han är där direkt. Ja, spännande fall. Får se när det blir officiellt då med Alexander Isak och när debuten sker. Möter väl Wolves till helgen här. Men vi måste ta oss vidare här i körschemat. Vi ska ju alldeles strax ringa upp våra gäster. Igår spelades de sista Champions League-playoffen. Jag konstaterar, vilket jag tycker är lite glädjande, Viktor Claesson, som har väl passerat 30 nu. Jag tror han är 91, va? Så han är 31 år. Krasnodar var i Champions League, men frågan är om inte han var skadad då? Jag tror att han var det, för då var hans knä där. För eller hur? Han har bara spelat i Europa League med dem, det tror jag. Ja, och det var ju lite så här, jag ska inte säga att folk ryckte på ögonbrynen, men när kriget bröt ut då, så lämnade han Krasnodar. Det var ju lite snack om svenska klubbar, så blev det FCK. Han hade ju tidigare hade det pratats om, bland annat Newcastle innan ägarna kom där, men det hade pratats om bättre ligor och man kände såhär, ja FCK var tråkigt för att han har ju ändå varit en tongivande landslagsspelare, man tyckte att, att han har en större nivå i sig, men nu då så slår de alltså ut turkiska mästarna, Trabzonspor i kvalet, och Viktor Claesson får äntligen då, om han håller sig skadefri här, spela Champions League. Ja. Han gjorde mål för i första matchen. Exakt, så han är ju högst bidragande till det. Han har ju kommit igång. Ja, och även då Daniel Sundgren, född 90. Som är ju det var inte länge sedan han sprang runt i Värmlands skogar. I Degerfors, och nu är... Han gjorde ju också mål. Ja, just det. Mot Maccabi Haifa. Så att det är ändå häftigt med två killar som får på ålderns höst då, göra debut i Champions League.
Ja, så är det ju. Jag kommer ihåg Viktor Claesson precis innan hans tuffa skada där. Då pratades ju om att, ja, men vänta, här är för ett toppklubb i Europa. Ja. Det här är ett fynd. Ja. Alltså ta den här killen. Det var ju snack, jag tror att det var snack om Lazio och lite, ja, så här. Allt möjligt. Och sen kom den där skadan. Och men det är kul att han får slåss på den största scenen nu. Sen jag bara noterade att vår unge svensk Rooney Badja, han har inte varit med. Jag vet inte om han är skadad. Nej, men det är så intressant. För han är vi snackar ju om en 16-årig Rooney Badja. Just det. Alla som har koll på honom nu, tror jag. Eller? Ja, absolut. Men det står ju på, om man kollar på Forza-appen. Okay. Så står det okänd sjukdom, står det. Aha. Men jag läste för några dagar sedan att han har nu fått flyttas ner i U23-laget, om de har ett sånt. Aha. U21, han spelar inte med, tränar inte med A-laget just nu. Ah, okay. Har det gått lite snabbt där, kanske? Ja, det har gått mycket sämre. Ja. Men jag tyckte så här, de här bilderna man fick se när han spelade i danska ligan, att då tyckte man såg ganska tydligt att men han klarar av den här nivån. Ja, ja. Ja. Men jag bara noterade att han är inte med, han står inte med i nu använder jag Flashscore-appen då, ja. Men att där stod det inte att men varken skada eller någonting, han var inte med. Så att, det är möjligt att det har gått lite för snabbt för honom också, och att han kanske behöver kylas ner lite då. Han har inte, nu ska jag inte säga, men jag tror inte han har gjort en enda match i vår säsong. Nej, okay. För att jag läste någonstans ändå att han flyttas ner. Ja. Vet ni vad det perfekta vore där om det här fortsätter? Det är ju en utlåning till en allsvensk klubb då kanske i januari, tänker jag. Där han då får speltid och känna lite glädje igen då kanske. Jag har ingen aning vad som har hänt. Han kanske är 17 nu. Ja, det borde. Ja. Nej, han fyller nog 17 i för att han fyllde ju 16 just då i november där när han gjorde sin debut. Just och så fick han ju väldigt mycket rubriker och det var det hade varit ytterligare en nagelöga mot Malmö om han hade gått till Helsingborg. Helsingborg. Då var det ju inte så här jätteglada när han drog över sundet. Å andra sidan så är det ju inte en Malmökille, utan de snodde ju honom från, tror han är från Blekinge från början. Så de tog ju honom från första början och sen blev de ju han hade ju han kom ju från en liten jävla klubb där i Blekinge någonstans, mitt ute i spenaten någonstans, som var ett sån här lag som höll ihop alla år, som gick jättelångt i internationella turneringar och var så här ett superlag liksom. Men han håller man ju ett gott öga till. Ja. Sen tråkigt då inte för att jag håller på dem på något sätt, men Bode Glimt att de inte klarade det hela vägen. Jag hela håller vägen. Ju faktiskt lite alltså, jag tycker det har varit häftigt att se hur långt de kan gå. Ja. Och jag tycker det är skillnad. Hade det varit Molde eller Rosenborg, då hade jag skitit i det. Då hade jag känt glädje kanske. Men nu när det är lilla Bode. Som jag sa, jag bodde ju där. Ja, precis. 2009, det är ditt lag. Så att jag har ju liksom en... Nej, jag gjorde du det? 0-9. Okej. Okay. Så en match pass Myra. Torsk mot Molde just faktiskt. Ja, det var så. Då var för men då var de högsta läggarna, eller? Ja, de åkte ur det året. Ja, det var så. Målskytt, kommer ihåg Mame Biram Diouf. Absolut. Som spelade Stoke. Han gick han var United, va? Han gick från Molde direkt till United. Precis. Som en för det var väl kontakt. Det var ju tiden då Ole Gunnar Solskjær tränade Molde, så det fanns väl en ganska rak övergång där. Men han gjorde mål den matchen, minns jag. Så jag har varit väldigt... Jag såg den matchen igår och kände, fan, det bultade lite extra. Ja, när de gjorde det där 2 ett målet också, tog det till förlängning. Ja, det så mycket bättre. Ja, alltså vilket lugn. Exakt. De kändes ju liksom, det här löste de liksom. Ja, det blir ju, de var i Conference League i fjol va? Och nu blir det då Europa League då. Så att det kanske blir bra där ändå. Vi ska ju som sagt alldeles strax ringa upp Axel Lindahl och tänka att vi pratar med Bode då för att höra lite om hans tid där. Champions League ser ni ju borta på C-more. Ni har ju deras paket. Vi gör ju det här programmet tillsammans med Telia och C-more. Och ni har ju deras paket där man får i stort sett allt då, förutom då Premier League borta hos C-more. 599 kronor. Och vi kan väl snacka upp lottningen då? Det är alltid kul när folk gissar lottningen. Ja, det är jätte... Det är en korkad övning, måste man säga. Och det kanske inte vi ska göra. Men vi kan väl snicka ihop lite så här roliga grupper som skulle kunna inträffa då. Notera att Eintracht Frankfurt är pott 1. Ja. Vet du vad det beror på då? För den mina går man alltid på när man blir fundersam över det. De vann ju Europa League. Exakt. Ja. Just det. Och Supercupen. Just det gör man ju. Man ser ju Premier League i Telias paket. Måste tillägga redaktör Viktor här. Så allt har du ju borta hos Telia. Vår fantastiska sponsor. Tack för det, Viktor. Vi börjar med pott 1 då. Då har du ju Real Madrid. Vi har Eintracht Frankfurt. Vi har Manchester City. Vi har Milan letar sig in i pott 1 också. Det är vinnare från varje liga helt enkelt. Plus, det här är de riktiga Champions League. Minus Eintracht Frankfurt då. Ja. De riktiga Champions. Precis.
Sen har vi Bayern München, PSG. Porto brukar också alltid vara i pot 1 för att, ja men de vinner väl sina ligor också, men så har de ju bra rekord också i Champions League. Och sen har vi även Ajax där. Men det är ju nästan så. Noterat att... är att Ajax går som tåget utan Ten Hag. Ja, exakt. Det är... De vinner inte varje match med 6-0. Ja, det låter inget bra. De får ta det. Det är ju Uniteds nästa plan. Alltså det var hans val. Ja, exakt. Ge ett halvår så kommer ryktena. Vad sa du? Ge ett halvår så kommer ryktena. Lär det göra. Pott två då. Den här potten är ju brutal. Ja, den är fruktansvärt. Ja, Liverpool, Chelsea, Barcelona, Juventus, Atletico de Madrid, Sevilla, Red Bull, Leipzig och Tottenham Hotspurs. Ja, det är väl Leipzig som alla vill ha här. Nej, jag var inte. Det är väl Leipzig som alla vill absolut. Ha absolut. Resten är mardröm. Ja, Leipzig. Kanske Sevilla. Eller Atletico Madrid också kanske. Ja, men Leipzig är ju piss nu. Ja. Man vill ju inte ha något av de engelska lagen. Sen vet vi också då att engelska lag inte kan möta varandra. Eller inget, inte bara engelska lag utan man kan inte möta något från Det är också lite tråkigt med Leipzig. Emil Forsberg får inte så mycket speltid. Han sitter bänk hela tiden och varit kapten och nytt kontrakt. Och så får han inte spela. Det är, jättetråkigt. Det var något Aston Villa-rykte där såg jag. Men jag vet inte, det har inte intensifierats det ryktet. Ja, nej, men den där gruppen, den där potten är ju, det är alltid svårt. Ja, men jag tycker även att tredje pott är lite småtuff också, men jag måste säga, det kan bli riktigt bra grupper här. Dortmund, Salzburg, Shakhtar Donetsk, Inter, Napoli, Sporting, Bayer Leverkusen och Benfica. Här vill man ju inte ha Inter, känner man. Nej, Napoli också nu. Ja, Napoli på G. Med Kvaradona. Och Dortmund är väl alltid bra, liksom. Ja. Annars är det väl ganska lite så här klassiska uppstickarlag. Ja. Ja, verkligen. Så kan jobbiga på bortaplan. Ja. Sen är det ju så här, Shakhtar Donetsk då, med deras situation, så om man så här får säga så rent sportsligt, så kanske det är lite bättre att få dem då. Jag såg det Nivas tweet igår. Att ligan drog igång igen i Ukraina. Ja. Och att bomblarmen gick under matchen, så att spelarna fick gå ner och gömma sig under liksom katakomberna där. Det är vidrigt. Alltså. Ja, det är helt otroligt. Så man håller ju alltid nu, det sista halvåret här, man har ju liksom känt lite extra för de ukrainska, både liksom om det är friidrott så håller man med ukrainare. Ja, men kommer de spela de matcherna, är det i Polen då som de har gjort lite för många av de här lagen? Det är inte... Ja, de kommer inte kunna spela i Ukraina i alla fall. Ja, det var ju faktiskt den här som du nämner då. Nej. Det var alltså Metalist, Kharkiv och något annat lag. Rukliv. Oklart uttal. De möttes ju och matchen fick brytas fyra gånger. På grund av det här flyglarmet då. 4,5 timmar tog det att genomföra den matchen. Så det var väl igår också deras nationaldag. Då de firade då sitt självständighet från just Sovjetunionen. Så har det gått ett halvår sedan kriget. Det var mycket symbolik i den. Ja, usch. Där hade ni pott 3 i alla fall. Och sen klubb, pott 4 då. Klubb Brygge, Celtic, Maccabi Haifa då. Med... Daniel Sundgren, Victoria Plisen, Marseille, Rangers, Dinamo Zagreb och FCK. Där är ju... Släng ihop en mardrömsgrupp då. Ja, jag gick i första ut igår också. För att jag vill ju ofta... Min vän Emil Persson och kollega, han är ju... Som vi hoppas kommer hit också. Han har varit med i Big Six tidigare när vi hade... Han är ju en stor Liverpool-supporter. Han sa att vi måste köra så tidigt. Ja, jag tänker mig. Han är inte jättepig att komma upp här. Nej, men det första man gör är att sätta upp en mardrömsgrupp för Liverpool. Det jag gör, för att vi har sanns gått hellre för honom. Ja. Att han ska säga att... Och vad har du då då? Nej, men det är ju... Det är Real, Inter och... Vilka kan man jobba från fjärde? Marseille kanske? Tråkig borta. Alltså, ja, åka till Israel vill inte se vad kul. Nej. Men fjärde gruppen är ju svår. Brygge är ju tufft ofta. Ja, det kan det vara. Det kan det vara. Marseille eller Celtic kanske. Ja. Ja, det är två skotska lag där också. Ja. Med Rangers också. Ja, det var länge sedan. Ja, det var verkligen länge sedan. Det var ju lite roligt då. De löste igår mot PSV på bortaplan och Antonio Colak som förstörde festen förra gången för Rangers är den här gången med att bidra till det. Vilken succé. Ja, men det är en mardröm. Real Madrid är väl City såklart. Men då Bayern München då. Jag tänker att Sadio Mané, Bayern München ser ju brutala ut. Utan Lewandowski. Det som du säger. Real Madrid, Bayern München, PSG. Sen vill man ju se lite vad... Jag skulle vilja se en tuff grupp på Barca också. Lite vad de står. De kan nog vara ganska jobbiga i det här läget. För alla lag i pott 2 så hoppas man ju på Ajax, Porto, Frankfurt såklart. Ja.
Ja, och kanske Milan. Ja, Milan tror jag, de är svaga tror jag. Men om man tänker så här från pott 1, det är lite svårt att välja vilket är det bästa laget där. Är det Bayern München eller City? Bayern München och City brukar ju vara sådana lag som blåser genom gruppspelet på ett sätt som kanske inte Real Madrid gör. Nej, sätt. Precis. Real Madrid brukar sätta sig i en situation ibland där de måste vinna sista matchen. Nu kan ju inte... Bayern München skulle kunna ha som 16-0 efter tre matcher i målskillnad så att säga. Alltså det, så att där kan man ju, om man får de två lagen, Bayern München och PSG, då är det bara så här, okej, låt dem köra. Och så får de ta. Ja, men Bayern München, för alla som är liksom i pott 1 så är Liverpool mardrömmen att få. Ja, men även för Liverpool då så är nästan allt där är ju, de hoppas väl på Ajax då, eller Frankfurt. Men Bayern München, Liverpool, Inter och Marseille, det är väl en hyfsad mardrömsgrupp. Ja, Marseille vet man ju aldrig vad man har, liksom. Det kan ju vara vad som helst. Men absolut, det är det ju verkligen. Alltså, Juventus tror jag kommer ha en riktigt svag... om de får en svag grupp så kan ju de absolut åka mot ett på tre gäng. Juventus har ju liksom inte övertygat i starten, de har mycket skador. Och Juventus har inte varit vad såklart. Så att säga att Juventus skulle få liksom ett City och ett Shakhtar eller till och med liksom ett Bayer Leverkusen så skulle de absolut kunna ryka. Benfica framförallt, och Dortmund ska vi inte tala om. Alltså de har, tror jag... De har ett tufft år, tror jag. Vilka har vi som favoriter att vinna då? Ja, bra fråga. Jag satt och funderade på det. Det är tråkigt att säga Bayern München. Vad ska man säga då? City och PSG, de liksom, de löser ju aldrig... Nej, de gör ju inte det. Och nu har ju även om PSG, City har varit väldigt PSG har ju börjat väldigt, väldigt bra nu då i sin liga. Ja, men det gör de alltid. Det gör de ju alltid. Ja. Och så kommer de där till åttondelsfinalen efter lite julledighet. Vem och annat. Vem sticker hem då? Jo, då är det Neymar. Ja, då ska Neymar på syrrans fest där. Och så är de inte på tårna. Och Mbappé kanske bråkar vidare här med sina vänner. Ja. Så att, man kan ju faktiskt inte säga PSG. Nej, men det är alltså Real. Det finns något vackert i liksom den här självförtroendet i Real Madrid. Liksom, och Ancelotti. Att om vi väntar till april så börjar vi åka lite. Alltså de har ju det där lugnet. Så de är alltid... Det sjuka med Real Madrid är att man nästan kan börja prata om så här mättnad. Att nu har de vunnit Champions League så mycket och så ofta den senaste tiden att det är så här, vill de, orkar de? Ja, men dra det en gång till. Generationsskiftet och allting så finns det så mycket nytt blod i den här truppen också. Nej, men... Det är väl de tre. City också kanske de. Ja, alltså City och PSG har ju varit väldigt, väldigt nära. Det är inte så att de åker ur gruppspelet och vart de är ändå, det är ju finallag. Men jag säger väl City den här gången. Men det kan ju bli några häftiga, jag tänker så här, Rangers och Celtic, de borta matcherna, den typen av match blir väldigt häftig att se på Simor. Vad har ni för, om man tänker så här, om du tar bort alla som topp, de 10, eller vad säger jag, de 8 givna, vad har ni för lag som ni tänker har som ett känsla för, som ni vill ska kunna gå till en kvartsfinal, semifinal? Jag vet inte om du räknar med Tottenham där. Nej, det gör de inte riktigt. Nej, det gör du nog rätt i också. Ja. Men jag måste ändå säga, jag är alltid svag för svenskarna, i och med att jag inte håller på något lag, så tycker jag, med tanke på hur bra Dejan Kulusevski var under våren, och hur bra han har börjat här nu också för Spurs. Mm. Så, och jag tror faktiskt att Conte blir farlig. Alltså jag tycker att verkligen. Och Son, okej, matchvinnarna finns där. Ja. Det gäller väl att hitta liksom defensiven. Och beror ju lite på hur det går i ligan också. Mm. Men känner de att vi kommer 3-4, vi löser här. Då är det ju gaspedal i just Champions League då. Ja. Så att jag säger att Tottenham kan både göra det bra och jag hoppas att de gör det. Ja, men jag tror att många av de här storlagen... Alltså ser Tottenham som ett litet mardrömsmotstånd. Ja. För att de är riktigt bra. De har värvat väldigt bra. Och de har en väldigt, väldigt bra tränare. Jag tror hellre liksom att Real möter Inter än Tottenham. Det tror jag. Absolut. Inter är egentligen ett bättre lag. Men man hoppas ju, vilket är alltid, det brukar alltid lösa sig. Man behöver inte ens oroa sig där. Det kommer ju bli Inter mot Chelsea och Lukaku mot Chelsea. Ja, och han kommer ju avgöra. Den hoppas man ju på. Ja, Och även då, nej det går inte. Jag tänkte att Kulusevski skulle få möta Juventus. Nej, precis. Och Pogba, han kan inte få möta United. Då får han byta liga, eller byta turnering. Ja, men det laget för mig som jag hoppas på och tror på, det är så jävla populistiskt sagt av mig just nu, två matcher. Men Napoli vore så kul. Det vore så kul om Napoli gör det bra i Champions League någon gång. De får gärna gå piss i ligan, det spelar ingen roll, men att det, liksom, det är ändå, det skulle vara häftigt att få se ett Neapel brinna i, liksom, i en kvartsfinal. Ja.
Verkligen. Och de har ju fått en bra start, ja, uträknade inför säsongen. Ja, svagt fönster, ja, sålt av alla stjärnor och plockat in okända spelare. Även då om den här Georgien, som jag inte kan uttala hans namn, men jag säger Kvaradona då. Ja, Kvaradona har ju fått smeknamnet, det blir mycket lättare för oss. Och han, nej men man blev ju skärmad av honom när han mötte Sverige. Ja. Och sen kan det ju vara sådär ibland att okej, han stack ut, men sen blir inte det så mycket av det. Han hade med sin stora match där då. Men har ju, som jag förstått det, varit väldigt bra här i säsongsinledningen. Blev skärmad också av han som, vet han som gick till Fiorentina, som Bayern mötte i Basel förra året. Just det. Skitsamma. Men det var ju samma känsla. Så här är bra. Alltså. Mm. Och sen så kom han nu till Fiorentina och är liksom rätt usel. Ja, precis. Så kan det bli. Men, kan det vara så också. Det är samma nivåskillnad, tänker jag. Från, Men Kvaradona fick en bra start. Ja, jag slår väl lite slag för, jag håller med dig, Napoli är också kul att se. De går långt. Men jag slår ett slag för Marseille då. Ja, lite svag, samma för, lite svag för Marseille. Mm. Och två likande städer. Ja, ja verkligen. Så, man vill ju ha stöket. Ja. Ja, ja. Det är det man var ute efter. Ja, nej, men jag tycker jag gillar pott 4. Det är många lag här. Och jag menar, vi såg ju Maccabi Haifa då, som hade ju en otrolig inramning på sin match. Jag tänkte säga, det är mycket publik, alltså det är mycket liksom brinnlag, så att säga. Det är mycket bra support. Verkligen, verkligen. Alltså, pott 4 är ju bra liksom. Celtic som säger, Maccabi Haifa, Tjeckien har ingen koll på, Marseille kan brinna, Rangers kan absolut brinna, Zagreb kan absolut med sin ny stadion. Och Köpenhamn är ju, det är inte så. Och det som kanske talar för pott 4-lagen är också att det är väldigt komprimerat schemat i år. Det är liksom, brukar ju spelas hela vägen till december. Men nu kommer det vara match var tredje dag. Och för de här stora jättarna som har ligaspelet att tänka på, kanske tappa lite fokus. Och för pott 4-lagen kommer det vara VM-final varje gång då de möter de andra lagen. Så att, hoppas att det blir skrällläge. Ja, lottningen ser ni som sagt borta på Simor 18.00. Så får ni se dem rulla bollarna där. Hoppas de inte är så sega bara med snacket innan. Man vill ju bara gå på pang på lottningen. Det brukar kunna vara riktigt, framförallt i VM. Ja, men det är ofta så är det gamla spelare som är ambassadörer. Aha, som inte kan prata. Och så ska de berätta om något mål de gjorde i någon final som alla har glömt. Och så tar det en halvtimme. Jag förstår inte varför de ska göra det där. Nej, det är onödigt. Det känns jättedumt. Nu ska vi väl ringa upp då. Axel Lindahl, Kalmars försvarare. Han kommer väl upp här på skärmen alldeles strax. Vi måste ju också lyssna. Herregud. Han kanske är med oss. Viktiga SAS Plus-lurar. Ja, verkligen. Det är sådana här som alltid ploppar ur öronen. Vi ser, spännande. Se om han svarar. Han kanske klickar oss. Nej, men tjenare Axel. Fotbollsmorgon här. Hur är läget? Ja, det är precis. Du fick ställa klockan, eller? Ja, jag gjorde faktiskt det. Jag vaknade lite innan, men tack för det. Ja, när är det ingen träning idag, eller är det ledigt? Jo då, men vi samlas vid halv 10. Ja. Jag brukar gå upp runt 8 då, så... Ja, men toppen. Jo, nej, men vi har ju dig lite på agendan här, för vi har ju pratat en del om Bode Glimt. Inte bara i det här avsnittet, nu åkte de ju väldigt tråkigt då, det är lite vårt lag här har blivit, och det är ju alla slag känns det som efter de här framgångarna de senaste åren. Men du var ju där i cirka ett halvår då, och själva avslöjandet var ju roligt tyckte vi ju. Det var ju Tinder-appen som avslöjade dig. Ja. Vad kände du när det kom ut? Nej, det var väl komiskt. Det blev ju så liksom, det var ju så lång väntan innan jag satt i karantän i 3 dagar. Ja, det var då. Just det. Och så det började spekulationer om att jag skulle dit. Och så så syndes mitt min profil där. Ja, jag fattar. Bara garva åt det. Men då var ju klubben regerande mästare. Vad, om du ser tillbaka på din tid i just Bode Glimt, vad känner du kring den och vad tror du ligger bakom att de är så otroligt framgångsrika den senaste tiden? Nej, men de har ju en väldigt bra värvningsstrategi liksom. De är väldigt bra på att hitta rätt spelare. Nu kanske de inte riktigt prickar rätt på mig kanske, i och med att jag har lämnat, men
De är bra på att se till liksom, individuella kvaliteter och se specs och se liksom, ja, men, lite guldkorn på något sätt. Och så förfinar de dem och så, ja, så tar de här spelarna nästa steg och bara exploderar. Mm. Sen har de också en väldigt tydligt spelsätt som de tror stenar på. Alltså hela klubben igenom. Med väldigt tydliga roller i laget. Alla vet vad de ska göra. Och, ja, så det är väl en helhet liksom. Det är svårt att sätta fingret på vad, men ja, lite så. Ja, och när du då träffade dem första gången, liksom, säljer de in det då? För jag antar att det blir väldigt övertygande för dig när du träffar dem då, att de har följt dig på ett väldigt noggrant sätt. Är det någon, liksom, i övertalningsförsöket till att du ska komma dit, var det någonting som stack ut där, tycker du? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså, det var inte så att man började sälja in det. Liksom. Jag var ju, så fort jag hörde deras intresse så blev jag ju väldigt intresserad i och med att de hade vunnit guld året innan och spelade en väldigt bra fotboll och gjorde massor mål och så. Så det enda de sa var väl att de sa till min spets så tror jag att de kunde få ut ännu mer av mig och hoppas kunna hjälpa mig ta nästa steg i min karriär. Du var Degerfors då? Ja, Degerfors innan, precis. Ja. Ja. Vad var det som gjorde att det bara blev ett halvår då? Vad var det som du kände att det inte funkade för din del? Det var ju tuff konkurrens. Jag konkurrerade ju med liksom otroligt bra spelare. Jag var ju landslagsspelare och etablerade elitspelare. Jag kände väl också att jag liksom spelade på en position som kanske inte var optimal för mig. Jag spelade som höger ytter där, liksom i en 4-3-3. Vilket, ja, alltså nu spelar jag högerback liksom, och jag känner att det är en roll som passar mig bättre i en ytterforwardsroll, så det krävs att man gör väldigt mycket poäng liksom. Ja, det var kanske inte en optimal roll för mig, tror jag. Men, ja. Var det den rollen du fick presenterad för i, liksom, i värvningsförsöket så att säga, och samtalen med Bodø Glimt, att du kommer att spela ytterforward? Ja. Och inte bara riktigt på utan höger riktigt på varv. Mm. De ville, det var väldigt tydligt. Så det var det jag skulle konkurrera och det var det jag spelade. Ja, jag kände väl redan innan att fan, jag har inte gjort sådär skitmycket mål i tidigare klubbar. Men ja, det är väl bara, att suga åt sig allt de har och så lär man sig den biten också. Men det var tufft. Sen var det tufft. Jag kände väl också att jag inte fick... Man får ju inte så många chanser i sådana lag. Det är ju man kan få, innan man tar sig in i skapeland så är det några minuter man får per match. Och gör man inte avtryck då så då är det, ja, det är svårt. Men, ja. Och hur kommer det sig att du gav upp så snabbt då efter ett halvår? Var det för att det var Kalmar FF på andra sidan eller? Ja, alltså min tanke var innan jag gick på lån att jag skulle tillbaka och ge det ett nytt försök. Ja. Men ja, jag hörde om Kalmars intresse och sen så hade jag ju dialog med Bodø Glimt och deras syn på mig var väl liksom att det var samma som innan, att jag i nuläget inte var nummer ett. Och då kände jag väl att fan, jag är 27 år eller 26 år och jag vill ha speltid och behöver spela. Och då hittade vi en lösning, så det var väl så det fungerade. Mm. Kjetil Knudsen, tränare i Bodø Glimt, han hyllas ju med all rätta med tanke på vilka framgångar han har varit med och skapat här då. Vad säger de om honom som tränare? Nej, men jätteduktig och även en fantastisk människa. Jag ser verkligen till människan. Och ja, han har en väldigt hög kravställning. Han kan bli rasande om man inte gör det som krävs. Men en tränare som tror stenhårt på sin idé. Bra på att få med sig alla på den. Tror du att han har det som krävs för att lyckas internationellt? För man har ju sett rykten, faktum är att det har varit rykten till Premier League till och med på honom. Känner du att han har det där lilla extra? Det är svårt att säga. Alltså, han har gjort det otroligt bra i Bodø Glimt, men det är också, han är väldigt bra i det här systemet. Och jag vet inte hur det skulle fungera i liksom med
För nu värvar de ju bara att spela liksom till det här systemet och komma in i en trupp med lite andra förutsättningar och kanske spela bara lite mer dynamisk. Ja, det kan bli en utmaning, men ja, han är väldigt duktig. Så det, jag förstår att det finns ett stort intresse kring honom och ja, han skulle säkert gjort det bra. Nu har du ju en annan väldigt hyllad tränare, fast här i Sverige då. Henrik Rydström pratas det ju alltid om i positiva ordalag. Han gjorde det ju fantastiskt bra i Sirius och sen så tog han ju över då Kalmar som höll på att åka ur. Och nu har han nästan tagit Kalmar hela vägen till toppen. Ser du några likheter dem emellan? Ja, det finns det väl absolut. Båda är ju två kravställare. Som liksom inte bara under match utan bara ändra träning vill få ut det mesta av sina spelare. Vill liksom inte kasta bort en enda träning, inte en enda övning, utan hela tiden. Ja, det är 100% som gäller hela tiden. Sen har de lite olika i sin fotboll tycker jag ändå. Jag tycker ändå att Rydström är lite mer så dynamisk. Vi som i Kalmar, eller i Glimt så var det mer att det är ett spelsätt och vi kör det hela tiden oavsett lag. Det är 4-3-3 och vi pressar på det här sättet och vi anfaller på det här sättet med små justeringar såklart. Men att vi i Kalmar är liksom lite mer dynamiska skulle jag säga. Än fast både Glimt är ju extremt duktiga på det de gör. Men det finns stora likheter men det finns också lite skillnader. Mm. Vad tror vi om Henrik Rydströms framtid då? Är det en framtida förbundskapten? Är han så vass? Ja, det tycker jag verkligen. Men han kanske är lite för frispråkig för att bli förbundskapten, jag vet. Ja, och sen vill ju vissa tränare ha den här dagliga verksamheten också. Det är inte alla som liksom går i förbundskaptensfällan och har samling var fjärde månad. Känslan är att Rydström vill ju vara med och men hålla koll på allt i en klubb. Ja, men det är faktiskt helt rätt. Han är nog bäst när han får vara i en klubb där man får mycket tid med spelarna. Så vi lägger ner väldigt mycket tid på anläggningen och väldigt mycket genomgångar och väldigt mycket samtal och sånt. Och det är väl det som är lite av en framgångsfaktor också. Så det tror jag ändå lämpar honom bäst. Axel, tjena, Björn här. Jag tänkte bara fråga dig hur du ser på liksom sista tredjedelen av Allsvenskan här nu. Ni ligger ju ganska bra till. Till exempel bara 5 poäng bakom AIK liksom precis där under toppen. Hur ser du på, vad ska jag säga, sista tredjedelen av Allsvenskan här? Ja, men det är spännande. Jag tycker vi har ett ganska så bra utgångsläge. För oss handlar det väl bara om att liksom försöka göra bra prestationer. Vi vet vilken höjd vi har i vårt spel. Och det har vi visat när vi slått alla topplagen i princip. Det gäller bara liksom att få lite jämnhet i vårt spel. Vi känner att vi är liksom i en process med det här laget. Och vi är inte fulländade på något sätt. Men vi vet vilken höjd vi har. Och kan vi bara nå den lite oftare så som sagt, då kan vi slå alla. Då är man med i toppen. Mm. Men just nu försöker vi bara fokusera på göra bra prestationer helt enkelt. Ja, och 4 poäng bakom Malmö FF då, som ni möter nu på söndag. Ganska bra timing också. De ska ju spela här ikväll. Vi ska alldeles strax snacka upp den matchen nere i Turkiet då, mot Sivasspor. Det måste ändå kännas som att det är bra timing att möta just Malmö FF. Ja, absolut. Så är det. Det är alltid bra. Nu har de en väldigt bred trupp så de kan gå runt och spela. Men det är klart att det är en fördel när de har en tajt matchande. Helt klart. Sen så tycker jag att vi var ju väldigt besvikna över resultatet i första mötet på Malmö. När vi spelade på Guldfågeln. Det var ju första matchen på Allsvenskan och jag tycker vi gjorde en väldigt bra prestation. Vi förlorade med 1-0. Men vi kände oss ändå ganska absolut inte nöjda med resultaten. Men prestationen var ju i mångt och mycket väldigt bra. Så jag hoppas bara kunna fortsätta revansch på dem. Ja, och då är det inte första gången ni ta ner ett av topplagen. Ni har ju slagit Hammarby, Djurgården och AIK. Och nu senast även IFK Göteborg hemma på Guldfågeln. Nu handlar det väl om att ta de här skalpen även på bortaplan? Ja, men precis. Det är väl det jag sa också. Att vi är liksom inte fulländan. Vi har lyckats få till spel väldigt bra på hemmaplan. Men vi ska försöka
få till liknande prestationer på även bortaplan. Men det kommer nog. Har du gått till Bodø Glimt där? Har du hunnit prata med någon från liksom i laget eller runt laget som var på plats igår? Och hur de känner inför att liksom missa Champions League och ändå nå Europa League? Är de nedslagna eller känner de sig liksom, ja men fan det här är ändå bra? Nej, jag har faktiskt inte hunnit prata med någon än. Har du några lagkamrater kvar? Ja, men det har jag. Ja. De har bytt ut väldigt mycket faktiskt. Det, ja, jag har ju sett det. Jag kollade på startelvan igår. Det är helt sjukt. Alltså vad är det? Tre stycken i startelvan som är kvar. Mm. Ja, jäklar. Vilket gör det ännu mer fascinerande att de lyckas göra sådana prestationer. Mm. Nej, jag har inte hunnit prata med någon än, men jag skulle tro att de är... Jag skulle tro att de är, för de har, liksom, de har hög kravställning på sig själva och vill väldigt mycket. Så det är klart att det var en jättemöjlighet att ta sig till Champions League. Så jag tror att de var nog väldigt besvikna efter slutsignalen. Men samtidigt så tror jag ändå att de är nöjda med hur långt de har tagit sig och de prestationer de har gjort. Ja, vi får se här. De kanske får en ny chans nästa år. Då. De är ju tvåa nu, 5 poäng bakom Molde. Men Europa League är väl en ganska fin tröst för dem då. Ändå att det blir Europa-gruppspel på nytt. Men du Axel, stort tack för att du ville vara med oss här och lyssna till din tid i Bodø och även lite kring Kalmar. Och stort lycka till här nu till... vi är inte inne i slutspurten. Det har ju bara spelats 19 omgångar av Allsvenskan. Det är en hel del kvar. Men vi önskar er lycka till och hoppas att ni kan tåla lite Malmö på söndag då, får vi säga. Ja, det har jag. Ja. Det är bra. Toppen, stort tack för att du var med. Ha det så bra. Tack. Hej då. Det där är ju en fantasy-favorit. Ja, jag hade honom det. Från starten. Mm. Grym. Och så, han berättade, han spelade i forward, höger ute forward i Bodø Glimt. Så att, som högerback i Kalmar FF nöp jag honom tidigt. Sen var han sjuk någon gång i våras. Och så missade han liksom två raka fighter. Så då bytte jag ut honom. Och ni vet hur det är när man byter ut någon i fantasy. Det får jag aldrig in dem. Nej, vad kostar han? Nej, men alltså 5,0 tror jag. Något sånt där. Så att nu har jag hans försvarskollega Lars Sätra istället. Just men det. De håller ju nollan, som du sa. De höll nollan mot Blåvitt här senast. Riktigt bra. Men visar ju också på att Kalmar inte bara har bra tränare. De är ju bra på att plocka spelare och hitta de här spelarna. Liksom. Men Axel Lindahl i Bodø Glimt som inte riktigt hittar rätt, inte riktigt får chansen eller inte riktigt tar chansen. Och så kommer in i Kalmar FF och gör det jättebra. Ja, men precis. Och intressant. Jag tror säkert att större klubbar i Allsvenskan skulle vara intresserade av det. Ja, men säkerligen så. Det känns som att alla är det av Kalmar spelare. Ja. De blir ju så bra i det systemet. Alla liksom, Lars Sätra såg ju rätt stabb ut. Eller? Mm. Nej, jag har alltid gillat den här. Ja, du har alltid gillat den här. Nej, det håller jag inte. Men han var ju superrättad. Ja, det är sant. Jag menar det. Nivån där. Ja. Och han kan ju fortfarande se stabb ut ibland. Ja. Men har ju varit väldigt viktig. Han var inte lika bra på huvudet då. Han har inte den här giganten nu. Men jag tycker det är intressant att höra om de här olika tränarstilarna. Knudsen då, som han har sin metod att spela. Det spelar ingen roll om han möter Zagreb borta. Han känns ju också superlåst. Ja, verkligen. Och då också, jag förstår ju hans lite så här, att han inte är helt övertygad om att han kommer lyckas. För att här har ju han kommit in. Så här ska vi spela. Det här värvar vi. Att kliva in i en Premier League-klubb. Du får ju inte det svängrummet ofta. Var inte Potter ganska lik i sin tjurskallighet i liksom, hur han spelar? Men så kan han kulturen i England på ett annat sätt såklart. Men, liksom, men jag tänker att de där tränarna kanske har den nivån att de kan ändra. Mm. Alltså nu har jag en ny plats och då måste jag göra det här. Mm. Och de ser det snabbt. Liksom. Kanske det som det då gäller att klubbledningen ger honom det utrymmet såklart. Det får han inte i Premier League. Nej, inte direkt kanske. Ja. Man får väl börja med mellansteget och köra Swansea eller någon sån. Eller ner till, liksom, men det är ju intressant med de här klubbarna. Bodø Glimt gör ju det som att de gör det ännu bättre än vad Östersund gjorde. Sen gjorde ju Östersund det med lite halvschyssta medel då, men ändå, det är ju, nu har inte jag varit där uppe, det kan ju du berätta mer om, men alltså lite så här fördomsfullt, liknande Östersund, i alla fall så här orter där det inte bor supermånga, det finns liksom ingen kravställning, det finns knappt ett intresse från början, där du kan jobba i lugn och ro, det är ingen som bryr sig så här, testa det här då,
Om ni torskar fem raka, det är ingen som bryr sig. Det är ingen, du kommer inte få sparken för det. Och en klubb som har liksom åkt upp och ner varje år. Liksom, de, ja. De har inte haft liksom någon krav på sig att komma topp fem. Utan nej, det står inga supportrar där och utanför och knackar på din dörr och säger så här, men nu, det här går inte. Nej, alltså, folk i Bodö, de håller ju... Alltså, så här, det är ju ingen stor supporter liksom, kultur där. Det finns ingen piazza som man kan säga, på samma sätt som ni gör i stora städer. Däremot, alltså, alla håller ju typ på Rosenborg i Bodö. Ja. Mm. Som jag har förstått det bara sidogrej med Norge, att de sneglar ju mycket på allsvenskan och våra publiksiffror och inramningen och intresset. De har ju ett problem för att Premier League är så vansinnigt stort. Det är stort här i Sverige också. Men i Norge är det helt galet, så att de försöker liksom lite tajma att okej, Liverpool och United spelar då. Det är inte jättebra om vi har hemmamatch då. För då sitter folk hemma och kollar. Eller på pubbar och kollar. De går, då prioriteras ligan bort. Ja. För så stort är intresset. Ja, och det är bara att gå till mig då som är Premier League-fantast. Mm. Det spelar ingen roll om det är City-Liverpool, AIK möter Värnamo, så är det givet för mig att och det gäller ju. Alltså, jag gick på mycket, jag bodde där i 5 år i Norge. Inte i Bodö, men i hela tiden utan Oslo. Men, och där är det så här, jag gick med några, ett gäng som gick på Vålerenga liksom. Mm. Men om man frågar folk som fotbollsintresserar i Norge, det är ingen som har ett lag i Norge. De säger, alltså de har inte det. De håller på Liverpool. Eller Liverpool. Ja. Så att, och de har och United och så här. Ja. Och det är ju speciellt. Alltså, här har man ju en identitet som fotbollssupporter. Liksom. Det har de inte där. Nej, och det är vi glada för, som sagt. Och bara så här, man kollar på hur många som spelar Fantasy Premier League. Jag tror det är i Sverige är typ 125 000. Ja. Jag tror det är dubbla i Norge. Ja, då är det hälften så många också. Ja, exakt. Så att det visar ju på hur galna de är i Premier League. Ja. Jag tänkte alltid på Kalmars klubbmärke. Jag tycker det är så jävla fult. Alltså, bilden. Det ser ut som en stjärt. Ja. Med trosor. Den är inte supersnygg. Men, det är häftigt med de här uppstickarlagen och Bodilien. Hoppas bara att det kommer någon så här Östersunds gräv som visar sig att så här, jaha. Eller att det kommer det är en saudier som har tagit in massa pengar. Ja. Fan, de också. Bodö är liksom ändå en centralort där uppe. Alltså när man kommer upp dit så är det så här, det är ändå en stad som man kan bo i. Mm. Om du jämför med kanske Östersund som är trist. Liksom. Så är liksom ändå så här, Bodö är en plats med universitet. Det är liksom det är 100 mil närmsta stad typ. Mm. Allting händer i Bodö där. Ja. Alltså, det är drägligt i Bodö ändå. Och det är vackert i helvete. De har en större möjlighet att liksom hålla uppe det här tror jag än vad liksom en Östersund har. I den aspekten. Ja, men exakt. Östersund, så fort pengarna försvann där. Mm. Nu vill ju ingen dit. Nej, men jag vet, i början så var det ju... Alltså, de plockade in spelare från hela landet. Så var det ju många... de plockade upp lite så här skånska spelare som var så här... Men alltså, jag kan inte vara här uppe. Nej. Det finns ingenting att göra. Men du har ju bergen. Och det är så här, men jag är från Skåne. Jag är van vid platt landskap. Liksom, jag är inte intresserad av de här bergen. Och det är så här, min sambo har inget. Det finns ingenting att göra. Och det är klimatet då. För de ligger liksom mitt emellan. Ja, det bara blåser hela tiden. Ja. Och så är det snöblask. Så det är tufft i Östersund. Och så har du ju Sundsvall ganska nära. Och det är egentligen där alla vill vara. Det är centralorten. Och det är inte nära att du bara kan sticka över. Det är ändå två timmar. Så att det är en bit att ta sig dit. Ja, det är liksom den närmaste storstan. Men Henrik Rydström då? Ja. Där är det intressant att se vad nästa steg blir. Om det blir ett nästa steg. Blir och när AIK, ska eller? Nästa steg ske? Nej, men jag tror ju inte att det är omöjligt. Nej. Att det blir AIK för Henrik Rydström. Jag tror faktiskt att AIK är mer intressant för honom än Malmö FF. Just för att i Malmö FF är en annan struktur, organisation. Där har, det är ju Sveriges bästa lag. Även om de inte skulle vinna guld där nu, så vet ju alla vilken nivå Malmö FF är på. Och kliver inte in där och säger till Dan Andersson, nu ska vi spela så här. Exakt! Och petar i allt. Så att säga. Däremot så att AIK är i ett skede där de nog är ganska mottagliga till att någon kommer in och kastar runt klubben. Sista, men lite så. Guld har ni famlat skitmycket. Vad ska vi vara för klubb? Liksom? Hur ska vi spela? Precis. Det är kul med... Och Rydström har ju faktiskt flirtat med AIK tidigare. Dels som spelare var han ju nära att komma upp till klubben där efter guldet med Kalmar och hade väl snack med om det var Rickard Norling eller Ola Andersson eller vem det var. Och nu är väl ändå så här, nu är jag ju jävefrågan här då. Men jag känner väl för hans del att frågan hur mycket längre han kan nå med just Kalmar. Mm. Det känns ju som att
Det vore ju helt otroligt om de skulle ta en Europaplats. Men man känner ju att någonstans fjärdeplatsen är kanske att maxa prestationerna. Och att han någonstans behöver kanske ta nästa steg för att... Ja, jag vet inte vad hans ambitioner är. Om det är förbundskaptensrollen eller om det är att studsa vidare ut i Europa. Men det är ju då viktigt att man kanske... Få med sig en titel någonstans. Jag säger inte att AIK ska vinna titlar. Men det är i alla fall en klubb där han ska ha som ambition att utmana om. Ja, det. Om man jämför med till exempel 2008 när Kalmar FF vann sitt SM-guld. Då var ju, det var ju en annan allsvenskan. Då var det ju inte, det fanns inte de här riktigt etablerade topplagen. Sen har ju mycket hänt. Malmö har fått en halv miljard på banken efter deras Champions League-framgångar. Storklubbarna i Stockholm har sålt spelare och har eller starka publiksiffror, vilket har gjort att intäkterna har blivit så enorma, så att det har ju blivit ett litet gap där. Det är ju svårt över 30 omgångar att visst Kalmar kan slå de här någon gång per säsong, men att över 30 omgångar hålla i, det blir svårt. Vi ser Häcken har ju också bra ekonomi, mycket tack vare Gothia Cup. Och just nu en målskytt som aldrig slutar göra mål. Men de här andra storklubbarna, de har så mycket, mycket mer pengar nu. Så det blir svårt för de här uppstickarlagen att över en hel säsong hålla dem borta. Men det man är lite kluven till som du lägger upp här, som en så här, vill han göra något annat? Ja. För att han, man tänkte nästa steg efter Sirius var ju det att kliva upp. Det är inte att kliva upp från Kalmar, det var ju inte det. Han flyttade ju hem... Väl, för att han liksom var personliga skäl. Han ville väl vara nära sina barn. Ja, typ, nej, precis. Han har sin dotter som... Ja, han pendlade ju från... Jag vet, han precis. Var här någon gång och berättade att någon träningsmatch på en fredag, då åkte han liksom bilade från Kalmar upp till Uppsala och sen ner igen. Och den där vidriga vägen också från Kalmar. Enkel, ja, från Norrköping ner är ju piss. Men det är det jag undrar. Liksom, så här, värdesätter han livet, vilket man kan tänka att han gör. Alltså så här, tryggheten och liksom så här, här är jag kungen, här mår jag bra i Kalmar. Mina barn har det bra, min familj har det bra. Eller värdesätter han liksom att satsa nästa steg? Men jag tänker att nu blir väl barnen äldre också. Och kanske inte behöver flytta med honom. Jag känner ju att den här fotbollskompetensen som han besitter. Behöver inte vara i AIK. Då får man testa Malmö då. Eller gå över sundet och ta någon dansk topplubb. Vi måste ju se honom på en bättre nivå. En Kalmar, mer pengar. Jag tror att det blir svårt... Det är ju en funderande människa, en tänkande människa. Så jag tror absolut det där är en stor del i hur han, när han sen tar beslut, när frågan kommer. Men att få en fråga från Malmö FF eller AIK eller vad det nu kan vara, det kanske man bara får en gång. För sen rätt på det, nästa säsong, massa skador, massa dåliga resultat, och sen hänger han löst. Ja, exakt. Men det kan ju gå så och så går det åt helvete och så kommer aldrig den där frågan igen. AIK är den enda toppklubben, känner jag i alla fall, som känns rimlig. För alltså, Göteborg går han aldrig till. Nej, men Malmö är väl, de letar ju en tränare. Nu lutar det lite åt att de kanske bara kör på Gerson. Jag tror kanske att matchen ikväll kan bli lite avgörande. De sa väl senast här för någon dag sedan att men vi har några kandidater, men vi har inte gått in i något slutskede. Det var ganska länge sedan nu de sparkade sin tränare. Och nu har de kört på Gerson, som har varit ass tidigare. Även om han är sportchef nu och sportchef slash interimtränare. Jag tror att ett bra resultat ikväll, då tror jag kanske att de satsar på Gerson, i alla fall säsongen ut. Ja, man får ju lite känslan av att han vill det också. Ja, verkligen. Det tror jag. Men AIK, som sagt, det är den perfekta timingen nu. Men alltså, skulle säga att Goitom skulle vända på det här ikväll, då kommer det inte låta så på AIK. Nej, det blir svårt att peta honom. Nej, men då får han ju väl ett femårskontrakt. Ja, exakt. Vi borde kunna solskära. Och vinst är där. Fenomenet. Ja, så bara får han 5 år. Sen det blir ju staty. Ja, det blir faktiskt intressant. Säg att AIK skulle vända ikväll, slår Hammarby och Stranda. Och så säger de till Goit, fast vet du vad, vi ska inte köra vidare med det. Nej. Men det är lite vad vi har diskuterat då i vår AIK-podd där, Testa Stör, är ju att Goit, de känns ju så klok som människa. Och någonstans, han skulle definitivt kunna vara den typen som säger, nej, men jag skulle vilja gå bakom Rydström och lära mig. Att han skulle kunna bromsa det här lite grann. Så att, men det blir ju en... Liksom, jag tror att AIK kommer få landa i om Goitom gör succé, säger att man skulle vända nu och kanske ta en Europaplats här nu då, i Allsvenskan. Då tror jag nästan att AIK får ställa frågan till honom själv. Vad vill du? För du har gjort det väldigt bra. Vill du leda det här laget? Ja, men då kanske du ska få göra det. Ja, så är det perfekt för Rydström att kliva in. Ja, men exakt. Hörrni, nu ska vi prata med Amanda Nildén, som vi ska ha med oss ner från Turin. Hon är ju
vänsterback i Juventus och en del av landslagstruppen. Dels var hon ju med i sommarens mästerskap, det ska vi prata om här. EM är borta i England, men också till den avslutande VM-kvalmatchen mot Finland då, den 6 september. Och ni är ju finnar, ja. Båda två faktiskt. Ni är med. Hallå, nu har vi med oss Amanda. Hur är läget? Det är bra, tack. Själva? Ja. Jo, det är alldeles utmärkt. Nu ska vi se om du finns med här i ljud också. Det gör du. Jo, men det här är alldeles toppen. Vi sitter ju och pratar fotboll, vilket är ju det bästa vi vet. Och det är ju väldigt kul att få ringa upp dig. Hur skiner solen i Turin? Ja, men den har faktiskt börjat gå upp nu. Ja. Så det är en fin morgon här. Ja. Fick du ställa klockan för att vara med här, eller? Ja, men det var faktiskt ganska bra timing. Jag ställer klockan, käkar lite frukost, backar mer och sen drar jag till träning. Ja, härligt. Hur ser det ut? Hur ser rutinerna ut? När börjar träningarna? Det är lite blandat så här, men runt 10-11 på morgonen. Och så brukar vi ha möte innan det. Mm. Ja. Så käka lite lunch, ha något till möte och sen är vi fria. Ja, toppen. Och ligapremiär till helgen, den ska vi prata alldeles strax om. Men det som är aktuellt då, det är ju att du på nytt har blivit uttagen i Peter Gerhardssons trupp till den avslutande VM-kvalmatchen då, borta mot Finland. Ni har ju redan kvalificerat er till VM nästa år. Men det måste ändå kännas skönt för dig att återigen då vara en del av truppen. Ja, det är klart. Det är jätteskönt. Man är alltid lite smånervös inför alla uttagningar och sådär. Så när jag såg mitt namn så var det lättnad. Ja, är det så? Du var inte helt säker på att du skulle vara med? Nej, jag tar aldrig någonting för givet liksom. Det är klart att man känner att man har börjat komma in i det mer och mer nu. Men man kan inte ta någonting för givet. Så jag var lite nervös faktiskt. Mm. Startar ändå kvarten, men jag. I VM, du känner någon känsla måste jag ha haft att det var ja. Jo, men sen dagen man sitter där och inte blir uttaget då. Ja, det nej, visst. Jag försöker ta allting. Ja, inte ta någonting för givet. Nej, men det är klart, man blir så glad varje gång. Ja, nej, men jag förstår, det var roligt då. Och det är ju som sagt snart mästerskap igen. Men vi kan väl börja med det mästerskapet som har varit. Hur, nu när du har fått lite distans till det hela, hur summerar du hela EM-upplevelsen? Oj, svårt. Jättestor upplevelse för mig som fick vara med om mitt första mästerskap. Det är mycket, mycket nerver, nya intryck. Ja, men man får leva en dröm som man har velat göra som man var liten. Liksom. Men sen resultatmässigt och spelmässigt, ja, semifinal, det är klart, det är jättestort. Men vi hade högre ambitioner och vi ville längre. Så det är klart det var lite trist att falla på målsnöret sådär inför en final. Ja, men, för snacket innan då var ju att ni var ju en av favoriterna och ja, det var ju flera andra favoriter framförallt då, hemmanationen som till slut gick och vann också. Men så här, rent resultatmässigt så är ju en semifinal godkänd, känner jag. Men känslan är ändå från spelartrupp och ledarstab att det var en besvikelse. Ja, men vi trodde ju så mycket mer om oss själva och det är klart när man kommer till final så här, det var fyra topplag och det var de som var i semifinal. Och sen i en semifinal, det är klart det är jättesmå marginaler och vi hade inte marginaler med oss. Och sen rann det iväg lite då, men det är klart vi är nöjda med en semifinal, det är stort så här på efterhand. Men sen vet vi att vi kände att vi kunde så mycket mer och vi hade inte riktigt alla marginaler med oss och ja, men även lite otur i, ja, men lite sjukdomsmässigt och allt sånt där. Så det är klart, mycket väger in. Men vi är väl nöjda, men det är klart vi vill ju alltid mer. Och vi sa ju att vi ville verkligen ta oss i final och stå där på Wembley. Det var lite trist ändå. Ja, jag tänker mig så här, när ni såg just finalen och inramningen där, att det måste svidit lite extra då. Men just atmosfären då, om vi pratar om det, hur häftigt var det med de välfyllda läktarna och även då intresset här hemma som ju stiger för varje mästerskap? Jo, det var ju sjukt häftigt. Man kände verkligen av stödet vi hade hemifrån och ja, men på plats, jättemycket supportrar som tog sig dit och fyllda arenor och jätteroligt för damfotbollen att ja, men få det här mästerskapet och jag tror att det här bara kommer göra det större och
ja, men fler människor blir intresserade av att kolla på det. Så det är jätteroligt för damfotbollen. Mm. Om vi blickar framåt då. Finland här näst. Den betyder inte jättemycket för er. Känner man något? Jag har med mig två finländare i studion här. Niklas Niemi och Björn Jonsson. Jonsson låter inte så finskt, men din mamma är ju från Finland. Nu vill jag att du... Jag hoppas att du säger det, men det vore väl skönt att trycka till Finland just, att de missar mästerskapet. Jo, nej, men det är väl klart. Men det är... Vi går in för att vinna liksom, som till alla matcher. Och sen om de då inte tar sig vidare, det är jättetråkigt liksom. Men vi fokuserar ju på vårt resultat, att vi ska vinna matchen. Och sen är det ju synd om Finland. Man har ju några finska kompisar och sådär. Så det är ju tråkigt om de inte går vidare. Men vi ska vinna matchen såklart. Men, sympatiskt svar. Ja, verkligen. Men ni körde över dem ganska hårt på Ullevi här i våras ju. Eller hur? Ni körde över... Var det så? Ni gjorde det väl? Men Hurtig gjorde mål och Rolf gjorde mål. Var det mot Finland? Det var mot Finland väl. Är jag dum nu? Jag blir osäker. Har vi redaktör... Det blev 2-1 eller något sist. Ja, jag tror att det var ett annat lag vi mötte då. Va? Ja, ja, fan, förlåt. Jag bara kände att det var en så här... Okej, okay, ja. Mm. Ja, nej, Finland är bättre än så. Vad heter det? VM då? Tankarna kring det mästerskapet. Vad talar för att Sverige kommer att kunna upprepa den här prestationen som är att nå semifinalen då? Det är ändå många spelare som, jag tänker på Hedvig Lindahl som inte är med i den här truppen och nu lämnat laget. Och även några etablerade spelare som blivit äldre. Seger ska väl fortsätta, nu är hon skadad, men förhoppningsvis vara med då i VM nästa sommar. Vad talar för att Sverige är med och slåss om medaljer nästa sommar? Nej, men vi märker ju av att det blir tuffare och tuffare för varje år. Lagen blir bara bättre och bättre och det blir större konkurrens i alla mästerskap och sådär. Så det är klart att det VM:et kommer ju bli hur tufft som helst. Men jag hoppas att vi, om vi kan utvecklas hela året nu och i kvalmatcherna nu och sen ja, men till våren, att vi, ja, men jag tycker att vi ska få till vårt spel lite mer och kunna skapa mer i anfall och sådär. Ja, men kunna hota i tempomässigt också de större nationerna och sådär. Men det är klart, det vill vi ju vara med om igen och det är ju vårt mål. Så det ska vi försöka jobba för. Mm. Din vardag då? Du är ju en del av mäktiga Juventus. Ni vann ligan förra säsongen. Du fick en hel del speltid. Vad är känslan inför säsongen? Är du ordinarie? Ja, det är svårt att säga. Men jag känner mig ändå nöjd med min första säsong i klubben. Det är alltid svårt att komma till en ny klubb och ja, men ta en startplats direkt. Men ja, jag jobbar på och jag gjorde några bra prestationer. Och, ja, men jag trivs väldigt bra här. Sen får vi se vad den här säsongen ger, men hittills så känns det väldigt bra. Och det är tajt spelschema, så man behöver ju en stor trupp liksom. Ja. Men det är klart, jag fightas ju för att ta den första platsen liksom. Sverige. Vilka ser du som de största konkurrenterna till Juventus då? Aslani, Milan? Kommer de hota? Ja, men det tror jag verkligen, för det har hänt så jäkla mycket nu i italienska ligan och klubbarna börjar värva jättemycket. Roma har ju alltid varit liksom vår största konkurrent. Men nu börjar även Milan och Inter och ja, men, andra större klubbar värva mycket och satsa mer. Det ska bli en jättespännande säsong. Och vi har sagt att det här kommer bli en tuffa säsongen hittills. Också för att vi ska försvara. Det är inte jättelätt att försvara titlar bara, som folk tror kanske. Utan det kommer bli ett jäkla hårt arbete och väldigt tuffa matcher framför oss. Mm. Och ni har ju tappat vår kära svenska då, Lina Hurtig, som stack över till Arsenal. Hur tungt tapp är det? Ja, men dels för dig vid sidan av plan, för jag antar att ni hänger ihop en del där, men också då sportsligt på planen. Nej, men såklart, det är ju jättetråkigt när, ja, men när min svenska vän lämnar. Mm. Men sen även på plan, hon är ju jätteviktig för laget och ja, men med sin fysik och sin skicklighet så var hon en lite annan typ av fotbollsspelare än de flesta italienska. Så hon gjorde väldigt stor skillnad på plan.
Så det är klart det blir tufft. Men vi har gjort lite bra värvningar och jag hoppas att men vi ska kunna gå utan henne också. Ja, och Linda Sembrant är ju kvar, så du har väl... Ja, nu är man kanske lite platt här. Man tror bara att svenskar hänger tillsammans. Men det finns ju fler lagkamrater i laget såklart. Men det är väl lite extra skönt såklart att det finns andra från Sverige där. Ja, men det är klart. Det är en trygghet. Så är det. Och vi är även rätt många skandinaver liksom. Så jag tror vi nästan är hälften svensktalande och hälften italiensktalande i laget. Vilket är sjukt. Åh, jäklar. Men... Ja, det är danskar och så har vi haft en finsk och så lämnat och så. Ja, men lite en fram som kan svenska, en utländ som kan svenska. Det blir mycket svenska också, vilket är lite roligt. Men det är klart det är en trygghet som lämnar, men ja, det känns ändå okej. Amanda, ni har ju spelat Champions League-kval också, där du har startat en fight och sen hoppade du in i den andra. Hur ser du på de matcherna? Det har gått väldigt bra resultatmässigt där. Ja, vi gick in nu i första kvalet, vilket jag tycker är lite tråkigt då vi har vunnit vår liga nu 5 år i rad. Men så är det ju rankingsystemet och grejer. Men vi har gjort det bra. Det har varit... 2 bra genomkörare för oss. Det är klart vi ska vinna matcherna, men vi har också sett det lite som några försäsongsmatcher att vi ska komma in i det. Vi har inte haft riktigt någon försäsong utan en match liksom. Så vi har sett det här lite till att testa nya spelsystem och lite sådär. Och jag tycker det ändå har känts bra. Det har ändå sett bra ut. Så jag tror det kommer bli en bra säsong det här. Vi håller alla tummar. Du, innan vi släpper Amanda så måste jag bara ställa frågan rakt ut. Är familjen Nildén världens bästa fotbollsfamilj? För de som inte har koll då, så är det ju så att din pappa, David Nildén... Nu kommer AIK-flirten. Ja, nu kommer AIK-flirten här. David Nildén spelade för AIK. Och din farfar också, va? Jim Nildén spelade också för AIK. Ja. Och sen har du din yngre syster Matilda som spelar för AIK. Hon var även med i F19-landslaget som spelade EM här i somras. Och sen har du lillebror också, Charlie, som blev uttagen här till U16-landslaget. Ja, det känns faktiskt helt galet. Vad får ni i modersmjölken? Nej, jag vet inte hur det blev så här. Nej. Det är sjukt kul. Och jag är jätteglad för dem. Mm. Det är jättekul att kunna dela någonting sånt här tillsammans och att alla är så intresserade av det. Så det är väldigt häftigt. Det blir mycket fotboll i familjen. Någonting säger mig att din mamma även har varit framgångsrik på något sätt. Vad har hon gjort med idrottsstilsen i sin tid? Nej, men det roliga är att hon har ju liksom aldrig sparkat på en boll någon gång. Det är kanske det som är framgången. Då har jag hopp, för min fru är också iskall på fotbollen. Ja, men vad kul. Jag var mer inne på sprint och sånt. Ja, men det kan ju vara viktigt. Ja, jättehäftigt. Och vi följer er såklart, familjen Nildén och det svenska landslaget här framåt. Och jag hoppas att vi kan få ringa tillbaka, för det kommer ju vara som så att liksom, ju mer det närmar sig det här häftiga mästerskapet på Nya Zeeland, ju mer vill vi ju höra såklart kring men din situation och landslagets situation. Ja, men jag hoppas jag också. Ja. Det hörs. Härligt Amanda, stort tack för att du ville vara med och lycka till nu då inför säsongen, drar igång mot Como här till helgen på bortaplan. Ja, tack så jättemycket. Kör hårt, ha det så bra. Ja, ni är med, ha det bra. Hej. Det är ju häftigt det där mästerskapet. Ja, verkligen. Går också på Viaplay. Ja, det får du säga. Köper ju rättigheter på... Som också sänds på Telia. Precis. Och även Juventus-matcher kan man se på Viaplay. Ja, just det. Men det som är lite intressant där är ju att... nu har jag aldrig varit på Nya Zeeland eller Australien. Men som jag har förstått det, så när det är vår sommar så är det deras vinter. Mm. Ganska pissigt väder. Mm. Kan vara liksom 10-12 grader. Påminn lite om... herrarnas mästerskap 2010 i Sydafrika. Det var ju, Fjäll var ju där för SVT. Och det var ju svinkallt. Jag vet, jag pratade med Rickard Henriksson som är hos oss också. Han var ju där för Sveriges Radio. Det var ju dunjacka på. Det var ju 10 grader. Här blir ju någonting liknande.
Det tror jag liksom så här, ja, för svenskar är väl inte det jättekonstigt, men det blir inte den här åka på mästerskap och du vet, det är bara sol och underbart, Nya Zeeland, Australien, exotiskt, utan det kommer ju vara rätt tufft. Det blir väl liksom som så här midsommar, svensk midsommarväder. Det blir Östersund. Ja, men precis, det blir lite Östersund. Ja. Kanske lite vackrare. Ja, lite. Men, lite stökiga tider lär det väl bli. De är väl 12 timmar måste det vara. Men det, så kommer det ju vara, absolut. Men det blir häftigt. Ja, det är en häftig resa hon har gjort också. Som, alltså, var i Brighton, Och sen kände att det funkade inte där. Vände hem till Sverige, Eskilstuna. Och sen sticker iväg och tar... åker ner på, till kontinenten. Det är en ganska häftig resa så. Och ganska, känns, nu kan inte jag liksom, det hade varit intressant om vi hade kunnat snacka längre med Amanda och berätta om den resan, men att ändå känna att så här, men just det här med att vända hem, och nu i svenska ligan är ju, det är ju en bra liga, men ändå, det kan ju ändå, men den tappar ju mark nu. Ja, och det kan ju kännas som ett misslyckande att, liksom, engelska ligan är på uppgång. Jag klarar inte det. Jaha, det blir hem nu igen. Det kanske aldrig funkar. Men så sticker man till Juventus istället och liksom kör. Men det är klart, har man den där fotbollsfamiljen så finns det ganska mycket goda råd att ta del. Nej, men vi har ju alla varsin son här och jag har även en dotter. Så jag ska ju tänka att man ringer efter han för att verkligen höra om framgångarna bakom här. Jag ska ringa pappa. Hur byggdes det upp? Växt upp? Ja, men exakt. Vad tränar ni varje dag? Vad gnuggade ni? Ja, hörni, nu har det blivit dags för ett favoritsegment. Vi ska ju koppla in vår kära spelexpert. Det är dags för kvällens höjdare med Myggan, som vi gör i samarbete med Telia och ATG. Hur är läget, Myggan? Ja, men skitbra. Ja. Fortfarande hög på Djurgårds... Ja, du vet det. Men du, vi har pratat färdigt om Djurgården i fotbollsmorgon. Det blir ingen mer Djurgården. Men det har vi faktiskt en grej vi inte har pratat om. Nej. Det är ju att lite tråkigt men också kul för oss djurgårdare är ju att Isak Hien just nu sent igår kväll, jag tror faktiskt att han var med på Radetinat och Astrid har ju öppnat en kebab i Skärholmen, så han var där med laget, men nu ska han åka ner då till Verona och om det inte blir något knas att, med läkarundersökningen eller att det blir något supertjafs med Bosse och klubben, så kommer han bli klar. Som jag förstod det så var det, först var det i Torino, det var väldigt, väldigt nära. Och sen så värvade de någon annan mittback tror jag. Och sen var det, stod det mellan Besiktas och Hellas Verona. Men det föll på Hellas Verona. Ja, men vad kul för er. 40 nya millar in på kontot. Ja, hoppas det. Blev inga 40 millar igår va? Nej, inte alls. Nej. Nej. Newcastle och dammatchen också tyvärr. Det är 2,5 där. Det blir 2-0 till Rosengård heter de. Exakt. Ja. Så och Newcastle fick ju en allvarlig skada på Emil Kraft såg jag. Satt in mål direkt mot Tremmer. Ja. 50 minuten. Så. Lurig där, ligatuppen. Verkligen. Men nya tag till kvällen va? Ja, verkligen. Och nu, kassan sjunker ju, så nu måste jag vara lite mer aggressiv. Ja, så att det var nu steppar vi upp. Den här veckan får Molde chansen igen. De möter Wolfsberger. Just det, du tog ju dem förra veckan, men nu måste de ju vinna. Nu måste de vinna. Jag tycker två mål ska vi klara av. Vi kan tänka att det blir kanske 2-2. De torskar 1-0 va? Ja, exakt. Ja. Så att då måste vi gå framåt. Jag tror de gör mål, sen tror inte jag kanske går vidare, men mål tror jag de gör. Och så har vi Linfield mot de här Riga fotboll, socker, någonting väldigt häftigt. Ja, jag fotbollsskola, det är otroligt namn. Samma sak där, det är 2-2 förra matchen. Jag tror att Linfield kommer att knappt vinna. Sluta med den här stökiga matchen, det är, de är från Kosova, Balkani mot Kupki från Nordmakedonien. De som sprang hem ligan förra året. Ja, exakt. Skopi. Noterar att två av de här matcherna spelas på neutral plan. Alltså. Ja. Ja. Kan man också ta med sig. Ja, det kan man ju ta med sig. Vilken är den andra, förlåt? Ja, den första. Högklubb. Ja, det talar ju bara på Molde. Det med. Neutral plan, nu ser jag. Kan inte förutsättningarna. Ja, det blev jag tror att det kommer bli en stökig match. Både mycket kort och mycket mål i den matchen. Så att jag tror på det här. Och det är dags, helt enkelt. 10% av rullen i dubblar. Ja. Ännu en gång. Det är ju lite jobbigt med den där rullen, för du kommer ju bli granskad. Vi glömmer inte. Nej, men nu är känslan att du kommer att studsa tillbaka. Ja, vi måste göra det, helt enkelt. Det blir ju fina sidospel också. Då, till att, för den stora spänningen för oss svenskar, det är ju våra två lag som ska ges ut i kvalet här ikväll. Då. Djurgården är redan där.
AIK, de är långt ifrån att vara där, men de kanske har fått lite luft under vingarna då, efter en bättre insats mot Norrköping, men det här blir väl tufft, va? Ja, det får man ju säga. Hur mycket biljetter har ni sålt, vet du? Det är väl typ 15 000 ja, sålda. Nej, alltså jag tror inte på det, tyvärr. Nej, nej, men det behöver inte. Hedersam 2-0 vinst, ja. Tror jag. Men, det, men nej, det går ju. Jag följde ju, det blev ju lite rubriker kring det här tjeckiska laget då, Slovacko, de skulle ju ha landat någonstans innan lunch igår. Men planet blev alltså 10 timmar försenat och de landade vid midnatt i stort sett. Så att det... De har inte kunnat träna då. De alltså. Kommer inte kunna träna och så är det väl lite brandlarm som rycks på hotellet ja. Sådär. Så att, det får man väl hoppas på att det har varit... Stämmer det med brandlarm och hotell? Det med att Victor Edvardsens farsa jagade folk ner i... Ja, det är flera som har berättat om det i alla fall. Förvånar mig inte. Nej, hoppas det. Men nu är det... Nu, när det Victor känns som har att... scenen, då kliver vi farsan. Ja, men nu känns det så här, det här med fyrverkerier och brandlarm och vid hotellet. Nu känns det som att alla lag är förberedda på det. Ja. Men ska man inte bara liksom hyra någon stuga någonstans? Ja, men som exakt. Lag? Ska bo liksom, exakt. Ja. Mm. De letar ju upp det där var lagen bor. Jag har inte hört något från AIKs håll om det har blivit, om det varit fyrverkerier. Men finns det en laddning då i AIK-led kring matchen? Alltså är det liksom... Ja, men det gör det ju efter den här, efter liksom ny tränare och insatsen. Ja. Man tog ju ledningen 3-0 här. Och så såg man ju liksom så här, idrottsen, den liksom psykologi i vad som hände nere i på Cypern. Nu löste ju Djurgården ändå, men just att få det här tidiga målet och då kan ju allting hända och Slovacko, ja, de kanske underskattar AIK eller spelar på ett annat sätt här som lockar in AIK i matchen och John Guidetti är ju spelklar så att det är möjligt att de, ja det är tydligen jag får det här från Anders Nätterblatt då. Det smällde rejält utanför Marriott Hotel klockan 04:30. Ganska bra tid att smälla av fyrverkerier också, ja, så kan man inte säga om. Nej, och landa noll, ja det är bra. Ja, de har gjort allt, ni har gjort allt igen. Ja, flyget förutom sen. Att ni inte går på matchen. De är precis, ja men jag hoppas att folk köper på sig biljetter idag. Det finns hopp här. Om Malmö man... tror jag klarar det. Malmö har ju Sivasspor här då. Ja. På bortaplan. Och där är det ju Ekim som var här och gästade oss tidigare i veckan. Expert på turkisk fotboll bland annat. Han skrev ju på Twitter igår då, att man har ju gått ut, då, guvernören har gått ut och sett till att det blir fritt inträde här. Exakt. Och så skapar man patriotism kring. Ja, lägger ut turkiska flaggor. Ja. De har ju gått ganska knackigt inledningsvis. De har ju inte vunnit än. De har ju bara tagit 2 poäng på första 3 kryssade i helgen. Så att, ja, vad det nu säger. Men ser man oddsmässigt så är det väl ganska jämnt. Just den här enskilda matchen. Ja, i den här enskilda matchen. Och så. Men det är väl lite som lite samma läge som Apoel hade mot Djurgården. De måste ju bara gå ut och köra här direkt. Och den här klassiska då, första kvarten, får med sig ett mål där och då är det ju match igen. Ja. Så att, De har gått upp lite svagt, Malmö, oddsen. Mm. Och samma sak med AIK har gått ner lite igen. Beroende på Guidetti antar jag och flygincidenten. Ja, så precis. Det kan ju vara spännande att lira lite. Vad stod Gnaget nu? 208. Ja. Små förändringar. Spela på Gnaget, de vinner ju matchen, det tror jag. Det är känslan ändå att så här, de kommer nog vinna matchen. Ja. Om de inte... Alltså det är ju derby som väntar på söndag. Och jag menar, står det 0-0 eller 1-1 i den 70:e, då kanske man känner att det blir... svårt att vända på det. Men jag har också känslan av att AIK kliver ut här inför en, vad jag förväntar mig, fanatisk hemmapublik som måste ju försöka bära fram laget här då till en seger. Och den här matchen går ju givetvis då att se på Aftonbladet som har rättigheterna till det här. Men mer om Malmö FF då. Fick höra att Martin Olsson är tillbaka i truppen. Det tror jag betyder mycket. De har ju lite väl många skador, framförallt på sina äldre spelare. Men jag tycker att Martin Olsson, med all hans rutin, är inte säkert att han startar ikväll, men han är ju viktig för Malmö FF och deras liksom bröstet utåt aura. Ja, han kan ju också bjuda till och grisa till det i matchen när det behövs. Så att, ja, men det är ju väl lite det som är grejen med Malmö annars. Den där truppen börjar bli ganska gammal och börjar ta ut sin rätt nu, ser man. Det skadar lite här och var hela tiden. Det är väl det som lite har så här långt sabbat deras sång, åtminstone i allsvenskan. Sen kan de ju fortfarande vara med och slåss om det. Men det känns som att de har ett lag och en trupp som är satt på jorden för att klara av just den här typen av uppgifter. Att liksom, absolut. Det är ett grisigt gäng, liksom, så här, med erfaret gäng. Alltså, de vet hur man
vinner en sån här, går vidare för den här grejen. Ja. Både med liksom AC Toivonen, som säger Martin Olsson, Johan Dahlin är bara, alltså det är liksom ett tryggt gäng. De skiter inte på sig av liksom Sivas. Nej, de sa ju till och med det, jag tror det var Johan Dahlin som sa det, jag hoppas att det kommer mycket folk. Vi vill ha den där grytan. Det, det är den här typen av matcher man ser fram emot. Så länge man vinner då. Men ja, man med FF med ändå bekvämt. Tänk kul att möta Bode sen i gruppen sen i Europa League. Det vore kul att se vad som händer. Och det går väl att få typ någon liten form av nordisk grupp där om HJK också tar sig vidare. De vann väl första matchen mot Silkeborg? Ja, de leder. Ja, de var med 1-0. Exakt. Otroligt faktiskt. Ja, något nordiskt blir det där också. Så att säga. Och där så finns det väl lite ex-allsvenska. Ja, men det har ju Radulovic och Abubakari då, på tal om Malmö och AIK som leder trupperna där och gör det bra. Han av precis. Tim Sparv la väl av. Han la av, tror jag. Ja, precis. Vad står Malmö i ikväll då? Vad var det? De står i 2.55. Ja, Sivasspor 2.60. Väldigt jämnt fortfarande. Ja. Men Malmö var väl nere på 2.10 någonting i alla fall. Ja, de var så det. Så det har hänt en liten... Någonting har det känns som att man kan spela på under 2.5 mål. Ja, men det är nog bra. Ja, precis. Hålla det lite tillknäppt. Stå emot första kvarten för då kanske de tröttnar. Mm. Sen är det väl den här klassiska värmen också. Det ska vara varmt. Nere tycker jag så här års. Ja, utan att ha stenkoll på väderlapparna. Nej, men visst. Det är, exakt, det är 7 match. Det är väl 8 eller 9 i Turkiet. Så det blir då varmt. Precis, och glöm inte det här då, när man ska spela. Att man måste ju vara 18 år gammal. Och upplever man problem med sitt spelande så finns ju stödlinjen.se. Så det är bara att gå in på atg.se och ta del av din trippel. Min trippel finns där, atg.se, dob.1/atg finns den också på. Just det, bra. De som... Det är bra om man börjar nu och tar rygg på dina spel. Att då kan man ju börja med sin kassa, så leder man lite för... Ja, men precis. Eller hur? Precis. Med tusenlappen lite här. Luft. Ja. Kör på. Höstens investering. Exakt. Bra. Så, vi håller såklart tummarna för våra svenska lag. Och det är ju viktigt att gå för Malmö då. Europa League är ju mer pengar, bättre lag, än att spela Conference League också. Ja, sen som jag förstod det så är det också... Nu när Djurgården blev klara, och Malmö är klara för... Minst då Conference League är ju att inför vad är det, nästa säsong så finns det väl stor chans att tvåan i Allsvenskan får kvala till Europa League. Mm-hmm. För att just de förändrar lite, de utökar ju Champions League och det gör att då, men då krävs det då krävdes det typ att Djurgården skulle gå vidare, så det ser väl bra ut. Men det så jag behöver inte gå in i den här diskussionen vad som är bra för svensk fotboll och sådär. Nej. Men rankingmässigt och den här koefficienten så är det ju bra bara rent på fakta så. Ja. Om vi får tre lag och Malmö tar då och vinner. Om varje vinst är bra. Liksom. Så rankingkoefficienten ökar samtidigt som vägen in blir lättare i de europeiska cuperna och fler cuper finns, så är det ju bara bra. Alltså det är ju underbart. Nej, men jag fixar biljetter till er så står du och hejar på AIK ikväll tillsammans, sjunger ramsor och så. Jag hade någonting jag skulle göra. Exakt. Du kan inte hänga med på det. Hörrni, vad bra! Vi har hållit igång i 2 timmar. Det går fort när man har roligt. Stort tack Myggan för ditt gästspel. Du kommer inte tillbaka imorgon. Tisdag ser vi dig igen. Och då står kassan i det dubbla då. Jag hoppas det. Annars får du inte komma. Nej. Björn, sjukt kul att ha med dig igen. Ja, vad jättekul att vara här. Trots tidig morgon, rapp och alert. Ja, jo, men du vet. Det är ju tjatigt kanske från oss här, men som småbarnsföräldrar så är det inte jätte ovanlig tid att kliva upp. Så att, nej, men det är jättekul, och som sagt, jag brukar ha på det här på paddan eller på mobilen hemma, så att, det är jäkligt mysigt. Ja, faktiskt. Vad kul att höra. Och Niklas, du lärde dig snacka till slut. Ja, till slut så hittade jag orden. Men jag kommer tänka på det här med barn nu, att på söndag har jag lyckats en månad tillbaka bestämma att jag har ett års kalas på söndag. Vilken tid ska komma? Jag sa någonting då. Men 3 blir bra, sa jag. Det är då matchen startar. Och det går inte ändå nu. Det går ju inte ändå. Med en helt fotbollsinvalid eller en familj. Så det är också helt omöjligt. Så att ingen jag förstår någonting. Det blir en deppig derby för mig. Men jag ska skicka dig livescore när AIK-målen trillar in. Bra! Tack för idag. Och tack till er som har lyssnat och tittat. Vi ses imorgon igen. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG. Odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll.